Kära vänner. Det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska förstå när de ser vad det är för någonting som händer. Det handlar om folkbildning. Det handlar om historiens största folkbildningsprojekt för mänskligheten. Det är inte små saker. Vi kan se hur det här spelar ut sig nu framför våra ögon. Allt fler ser. Allt fler förstår. Men optiken måste bli tydlig. Och ett av de sista argumenten är naturligtvis den egna girighetens undergång. Den egna plånboken, sparken på den svenska penningpungen för vårt vidkommande. Samma åkomma finns naturligtvis i mycket stora delar av den västra hemisfären. Käraste vänner, vi skriver den 13 oktober 2021. Och då minsann, ja, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, som sagt, det är olika på olika platser och man får ju ta seden dit man kommer i så mått och när man ska folkbilda. I fråga om verkligheten som har varit rätt så förljuget beskriven och istället har varit ägnad att gynna de här enskilda nyttomaximeringsintressena så vi kan se träda fram nu på ett särskilt trevligt sätt här i Sverige. Vi är naturligtvis ur ett perspektiv väldigt lyckligt lottade och får så att säga, se det här på så nära håll så vi förstår faktiskt hur illa det är för resten av planeten. Resten av planeten har inte riktigt lika enkel uppgift framför sig. Det är liksom inte bara sådär snuter du näsan och ja, ta till sig då att det finns något litet girigt gäng på en kall enslig plats långt borta som kontrollerar enorma delar av alla maktstrukturer. Det är inte så lätt. Men det här är naturligtvis planerat väldigt, väldigt noga under väldigt, väldigt lång tid som vi har återkommande pratat om. Och det är naturligtvis, hjärntvätten sitter ju såklart hårdast där på de positioner eller platser eller vad man ska säga där den djupa staten har varit starkast. Där har man ju så att säga med viss automatik då så har man ju ägnat sig åt en folkbildning på de platserna, geografiska platserna som, ja, det blir ju lite vad det blir då. Och det är ju lite av en särart. Man kan till exempel undra då om det här med Australien till exempel då, att när man bygger interneringsläger nu för de som är ovaccinerade. Och man kan ju tycka att det föreligger en viss övertydlighet i det rent utav. Och att man kanske möjligen borde ha fattat något tidigare innan de börjar snickra ihop de där lägerna. Men som sagt, det krävs lite olika på olika platser och ja, världen vaknar ordentligt. Det har aldrig gått snabbare det här tillkvicknandet. Folk börjar se, folk börjar förstå. Det är mycket saker som är mycket, mycket, mycket motsägelsefulla nu. Och ni ska som vanligt ha det allra största av tack för det ni gör. Att ni hjälper till med det här folkbildningsprojektet och att vi gör det tillsammans. Det är helt fantastiskt. Ni är otroligt duktiga på det här. Den vanliga applåden. Min sann, eller kanske era vinkel så, jag vet inte. Nancyskt möjligen. Ja, det handlar ju om att skapa bilder. Det handlar om pedagogiken i det här. Och våra medier i så motto är ju stacklade big time nu. Det tror jag nästan alla har sett. Och det blir i stort sett bara jättemycket dummare för varje timme som går nu alltså. Det är ju en otroligt snabb utvecklingshastighet på det här. Det tror jag faktiskt att alla har upptäckt. Som sagt, tack för att ni hjälper till och stöder kanalen. Tack för gåvor på Swish och Patreon.
Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det här håller ju på att ensa upp sig till något fullkomligt storartat för vårt vidkommande tillsammans. Helt otroligt bra faktiskt. Det står lite fågelholkar här och var i den opinionsbildningsmässiga terrängen och gapar tomt. Det är ju vad som återstår. Och vi kan väl säga att det blir ju rätt så tydligt i Expressen då, en Bonnier-tidning då. SS-chefen var gudfar åt svenska Saras pojke. Det är massor sånt här nu och det är idag ett möte då, någon slags kongress då nere i Malmö, och det är ju ett riktigt, vad ska vi säga, märklig tillställning helt enkelt. Mycket märklig tillställning. Men vi återkommer till det. Och när man då från Expressens sida börjar då flagga för att SS-chefen var gudfar åt svenska Saras pojke, då blir man ju nästan lite förundrad alltså. Vad är det man vill åstadkomma här egentligen? Ja, vad kan det vara för någonting? Och man kan väl säga att den svenska samröret med den där typen av verksamheten är ju historiskt sett inte särskilt obetydlig, och det var ju till och med så att det fanns Nobelorganisationer som var utsatta för Nürnbergrättegångarna och det här. Det är ju liksom inte småsaker heller det här. Återigen, det här, det finns på de här profitoverlife.org, så ni kan titta på det där, och där finns det böcker också ni kan läsa i den omfattningen och inte har några egna böcker att läsa i de där frågorna. Det är alltså så, det finns alltid ett syfte med den här typen av artiklar. Det finns alltid en tanke bakom, det finns en opinionsbildande tanke. Och man kan ju i och för sig tycka att det är lite märkligt och med de här grejerna och med det här med antisemitism, och det är ju liksom slaskbegrepp alltså. Och de här språkliga glidningarna man har gjort där för att kunna använda det här som stigmatiseringsbegrepp, som precis som konspirationsteoretiker och så här. Människor börjar se det här. Människor börjar förstå. Människor börjar reagera. De märker att det här är någonting annat. Det har aldrig varit vad de har trott det har varit. Det har alltid varit någonting annat. Det är jättekonstigt. Och då framträder det mönstret. Titta, de här perspektiven går parallellt. Titta, där händer det där. Och då händer samtidigt det där. Som ledde till det där borta. Men vad konstigt. Det verkar ju precis som någon har tänkt till här. Det verkar som någon har planerat det här. Ja, så är det. Och som sagt, man visste redan från början och från starten på Bank of International Settlements vad det här skulle leda till. Det visste man redan då. Och helt säkert så visste man från den sida som var emot det här gänget att det skulle gå så också. Det visste man. Och det har man vetat hela tiden, faktiskt. Så det är bara frågan om när de har, så att säga, klumpat ihop sitt kluster och börjat då. Det är ju egentligen bara det handlar om man nu är så lagt att man vill veta sådana saker. Här håller vi på med lite mer tydliggörande av det här nu, och det är lite mer handfast kan vi väl säga då. Den svenska befolkningen suger ju på tummen och ligger under bordet ihopkurade i fosterställning, och drivmedelspriset tickar upp i takt med oljan. Och jag ska väl ärligt erkänna att jag inte riktigt hade tänkt mig att det här skulle liksom bli det blev då i mediala sammanhang i det här. För vi var ju rätt långt för att tjata om det här. Alltså det måste, men det behövde det tydligen, och då fick det väl bli så i de här sammanhangen. Och det är en rad olika sammanhang nu vi kan se att de, det ser nästan ut som de följer lite grann så där, men det är nog lite mer komplicerat än så faktiskt. Men som sagt, de här kvantdatorerna, de kan ju räkna så att säga på preferenskartor också. Och det kan ju vara så att man kartlägger individer då till exempel för att se om det där är någon intressant individ och sådana här saker. Och sköter ju den här kvantdatorn där sen då.
med jävla fermitet också, helt enkelt. Och som sagt, det handlar om optiken, det handlar om att få människor att förstå, att se bilderna. Tänka, de sitter ju ihop liksom. Det är ju samma jävla lirare igen alltså. Otroligt konstigt, hur kan det verkligen komma? Så varför har ingen sagt något? Har vi inte demokrati? Det kan vi inte ha i så fall. Då är vi ju grundlurade rakt igenom. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så, faktiskt. Ja. Jaha, vi får väl så att säga hoppas att det blir snällare med tiden. Det blir det ju inte, men i alla fall mindre obegåvat kanske det kan bli. Klimatkrisen är vår tids största säkerhetspolitiska hot, säger Jytte Guteland. Och det får man ju säga är helt fantastiskt. Man skulle väl kunna säga att det stämmer. Det är det. Det stämmer ju. Det är inte lögn att säga så. Fast det är inte på det sättet som Jytte tänker sig. Eller ger uttryck för att tänka sig. Det är ju inte så att hon säger i rak text att det här med covidiotin, det är nog en rätt så rejäl blåsning. Och eftersom det är samma apostlar då, eller apologeter som står och basunerar ut det här och Tedros, han, oj, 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 nu är det klimatet här va. Ja, då kan man säga att då ligger i farans riktning, för att det faktiskt är så att det här är nog någonting som har skapats med en väldigt, väldigt tveksam vetenskaplig grund alltså. Och detsamma gäller ju covidiotin nu alltså, när det ska bli revision på det där. Och de statistiska anomalierna är blygt uttryckt väl tilltagna. Det är de. Och det kommer inte bli något bra. Det blir samma modell på undersökning som när det gäller valet. Det är helt enkelt inget lyckat att komma med ljug då. Det kommer att bli dåligt. Och det är faktiskt nödvändigt för att exponera det här. Det har varit nödvändigt att dra det här ända hit. Och tro mig, det kommer vara nödvändigt att dra det lite längre. Lite längre i alla fall. Sen får vi hoppas att folk kvicknar till. Men som sagt, det gäller ju att sätta de här insatserna där de får bäst verkningsgrad nu. Och som sagt, klimat och klimat va. Det är ju som sagt, den här klimatnevrosen är ju vad den är, och då får den väl ställas då kanske i förhållande till då vad, ja, till exempel att börja svälta eller ja, ha en totalt havererad ekonomi och så vidare och så vidare. Det kommer att få människor att reagera, men det kommer att bli så dåligt som det behöver bli, för visdom är bara helat lidande. Det är så. Och man kan väl bara säga, ja, jösses, när man ser Jytte Guteland, man behöver ju liksom inte ens, ja, det är ju som det är va, faktiskt. Supportrar anmäls för hets mot folkgrupp i något fotbollssammanhang. Och det är ju lite under det här med hets mot folkgrupp då. Då måste man väl kanske någonstans tänka så där med språkbehandling och juridik. Det borde ju faktiskt vara rätt så intimt förknippat och borde så att säga ha en viss homogenitet i det här då. En viss logisk substans. Och ja, folk är ju något mycket märkligt som begrepp betraktat. Alltså, det är, ingen vet var det börjar och ingen vet var det slutar, det begreppet. Det börjar med en individ och slutar med en individ kan man väl anta på något vis. Men hur många individer behövs det för att utgöra ett folk då? Och vad är det här själva innehållsmässiga värdeladdningen i det? Vad är det här för någonting egentligen? Och det är otroligt att man stiftar alltså lagar för sådana här begrepp som är uppenbart godtyckliga till sin funktionsmässiga innebörd. Men hur kan det vara så hål i huvudet? Vem är det som har kommit på den här briljanta idén nu då? Eller kan det vara så? Kan det vara så jävla illa att det har skett med uppsåt? Ja,
Det får man tänka efter på. Men det kommer att bli bra när folk har tänkt tillräckligt. Jaha, och så har vi då det här Nobelhistorien då. Och det är ju ett jävla... Ja, vad det är, helt enkelt. Opinionsbildningspriser, helt enkelt. Och ja, de ska skapa legitimitet åt de här pristagarnas apostlagärningar. Helt enkelt när de trumpetar ut då det här systemets lov och väl till en tindrande allmänhet som tycker gud vilka fantastiska människor de har, träffat kungen och allting. Det är inte dåligt, va? Nej, precis. Och ja, som sagt, arbetsmarknadsforskning får ekonomipriset i Nobels minne då, den svenska riksbankens pris där då, och ja, i ett genomrötet och korrupt system alltså, som är skuldmättat. Och alltså i ett stort bedrägeri i förhållande till vad människor i allmänhet förstår att det här systemet innebär för någonting då. Och det kan man ju tycka är lite speciellt, va? Det kan man nog säga. En detalj i de här sammanhangen, det är ju det, den metod man använder sig av nu i USA, där man här då, om vi ska kalla han för då, underlivsporslinet i alla fall. Men det här med att han får införa olika saker, och det kan ju vara en sån sak som kommer ta hus i helvete alltså. För skuldmättnaden rår man ju inte på så där jävla enkelt alltså. Och då är man ju så att säga, ska man ta den på något sätt och folk ska hålla på, ja, och ha tro för systemet, ja, då blir det ju det här triljondollarmyntet då. Mm. Men det vill inte gälla, för det är liksom inte särskilt trovärdighetsskapande. Det raserar ju förtroendet direkt då i så fall. Att det här har varit på en jävla hittepå hela tiden, aldrig varit någonting annat. Ett rätt så sketet hittepå också. Så det, så det där är ju liksom som det är. Tillgångarna i bankernas balanser, räkningar, det består alltså av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Och det är ju en sak som blir lite problematisk när inte de här skulderna och räntekostnaderna kan betalas. Då blir det ju lite dåligt då. Och då kanske man måste göra någonting åt det här banksystemet som gör då att man inte har samma mekaniska förutsättning för utvecklingen som man har haft tidigare. Det verkar ju ett rätt så bra sätt att komma undan de här problemen. Så det kan man väl utgå ifrån. Och så är det med alla lösningar egentligen i de här sammanhangen nu. Och väldigt mycket har ju varit bara så att säga rök och speglar eller sminkade grisar för att kunna upprätthålla systemet och för att de här entiteterna med sina intressen ska kunna vidmakthålla sin nyttoposition i förhållande till alla andra och gärna öka den rätt så rejält dessutom. Ja, och det är ju som det är, men det har ni koll på. Ja, och så har vi Ygeman då med nya prognoser, den här risig mobiltäckning i glesbygden och så vidare, bättring kan dröja, och det är ju fullkomligt oseriöst det här alltså som man har hållit på. Och sen har man tagit ner då det fasta kopparnätet alltså, det är ju som det är av en anledning, och sen ligger då all den här telekommunikationen i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen. Det är ju fantastiskt. Det kan man ju säga att, ja, man får väl tänka sig så här i alla fall. Och hur stor marknadsandel av Ericsson-marknaden kan man säga så här upptas av till exempel Ryssland, av till exempel Kina eller till exempel USA eller till exempel Storbritannien. Är de delarna, om vi tar de fyra delarna, är de större eller mindre än verksamheten i Sverige? Är det här ett globalistiskt företag? Är det här företaget enskilt vinstmaximerande, som alltså till för att gynna särintressen? Eller är det här företaget till för att gynna den svenska befolkningen och landet Sverige? Först och främst. Ja, vilket kan det vara här nu? Och följaktligen, eftersom det handlar om ekonomiska intressen då i de här sammanhangen, så ja, vilka skulle prioriteras mellan skål och väg, hammar och städet? Skulle Sverige prioriteras?
Efter att ha varit 100 år i de andra länderna utomlands. Mm. Lika länge som här ungefär. Ja. Kan man ju fråga sig vilka det är som... Men är det rimligt då att man har det på det viset överhuvudtaget? Att ett enskilt intresse kan då utöva den typen av makt på ett land och dess befolkning? Är det rimligt? Vad kallar man ett sånt land för då? Egentligen. När enskilda intressen styr den entitet som då ska kallas staten. Vad kallas det för egentligen? Det är liksom en hinna runt det som fascialis eller sådär kanske. Eller fascia kanske. Eller så. Det är liksom staten och företaget det här. Eller staten och kapitalet skrev ju någon förtjänstfullt en gång i tiden. Och ja, om de inte ens kan ha mobiltäckning i det här landet. Eller tycker det är så viktigt. Ja, det verkar ju faktiskt vara så att de inte prioriterar det här så hårt alltså. Åtminstone inte framför deras egen vinst. Så mycket kan vi ju i alla fall säga. Jaha, det är ju lite speciellt med de här olika medicinerna som är nu i svang och de teorier och teoribildningar som finns i anslutning till de här naturligtvis också. Och det blir ju lite, vad ska vi säga, ja, det blir lite Kafkaartat kan man säga väl då, när Merck då lanserar ett Tor-inspirerat piller som hamrar på spikproteinet. Ja, vad ska vi säga? Det är ju lite grann så här att nu måste det göras tydligt och man tycker då kanske själv då att man, det där behövs eller det ändå inte, det måste väl för fan gå utan det där ändå. Så jävla illa kan det ju inte vara, men som sagt, det är ju när de här 20% påverkar de här 80% och då är det ju tyvärr så att de där 80 är ju ganska många och det gäller ju att plocka upp så många ifrån den delen i de här 20 som det bara går, va? Och det är brytpunkten där det här vänder. Och det är gamla fina Pareto, inte Pareto Invest då, som var ett bolag som fanns med i diskussionerna här om dagen. Jaha, läckt förslag EU vill stoppa oljeutvinning i Arktis. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och frågan är ju hur mycket olja som behövs egentligen. För det, om man säger så här, fordonstransporter och så kan man tänka sig framgent kommer behöva det också, ja. I ganska stor utsträckning. Men i övrigt när det gäller den här själva stora delen då, alltså tunga sjötransporter, alltså det här verkar dumt det här att de inte har reaktordrivet ändå. Alltså de här reaktorerna är ju nya och bra mycket mer effektiva och mycket, mycket högre verkningsgrad. Och ja, det är ju faktiskt så att det blir en väldigt stor skillnad då om man börjar så att säga anamma den teknologin. Och det är ju någonting som är på gång. Alltså det är ju hela tiden nu signaler om de här. Det är signaler om ubåtar. Det är inte läckta ritningar och av ingenjör, amerikanska ingenjörer. Så ja, så är det ubåtar som kör på någonting under vattnet. Och det var ju uppenbarligen ingenting som var kinesiskt då som den amerikanen körde på. Men man kan ju, som vi antydde då, för jag vet inte, det är en sparmysen nu, så kan det, eller i alla fall när anslutningen det händer då, så är det ju så här att det är den djupa staten finns ju fortfarande. Och vi har sagt att det kan vara svårt med militären till delar, eller som i Sverige helt. Det kryllar inte av svenska militärer som ställer, de så att säga, de ställer upp lojalt skulle man kunna säga. Bakom den svenska värdegrunden. Ja men vad fint, och det är Pride och MeToo och de här grejerna. Ah, ja. Ja, du är helt som full retarded som man säger. Ja, det där med energin, det får vi dras med nu. Det är en av de sakerna, ja, som gäller nu alltså. Och ja, det gäller att få folk att förstå att när de, är det vatten, högt vatten nedströms i älvarna, så beror ju det på någon. Det kommer någonstans uppströms ifrån. Det är bara så liksom. Ja, och den här optiken är ju ganska
bra på så vis att den kan man ju faktiskt se. Och då undrar man, kan man ju åka bort? Tror man inte på det? Då kan man åka bort och titta på de här kraftverken då. Om man bor i Norrland till exempel. Ja, men då får man väl klart för sig ungefär hur det fungerar. För nu gäller det att hålla den här illusionen vid liv då för den djupa statens del. Alltså det här med att leveranskedjorna spricker och energin är rena kaoset. Och det är bättre att hålla på med finansiella instrument på energimarknaden, så blir allting mycket bättre och det blir mer avpassat. Och, ja, det är ju en riktig tramsig soppa som alla ser, det funkar ju inte ens. Vad håller du på att svamla om? Så det, nu är det liksom, nu måste man från den djupa statens sida, nu har man ingen handlingsfrihet alls alltså. Man får laga efter läge. Och man är medveten om det här naturligtvis, och man är också medveten om att det är någon som har planerat att det här ska ske. Det som den djupa staten har tänkt att göra från första början, det har någon annan upptäckt att de ska göra för länge sedan. Och faktiskt räknat ut på ett fiffigt sätt hur man ska motarbeta det här. För det här handlar om att den djupa staten måste få genomföra de här grejerna samtidigt som den djupa staten exponeras för vad den håller på med och vilka syften som ligger bakom deras agerande. Det är grejen i det här. Ja, men det är ju lite trevligt faktiskt där, kan man ju tycka. Och många är ju väldigt duktiga faktiskt, det måste man säga nu. Det är ju så. Solutbrott kan ge sydligt norrsken och elstörningar. Ja, precis. Det är sådana grejer. Och det är ju inte så att man inte har räknat ut att det här kan komma. Och det är ju så att man har räknat ut att man måste ha de här techjättarna kontrollerade för länge, länge, länge sedan. Och sen har det här spelats då, minutiöst planerat givetvis alltså, för att ge dem opinionsbildningsmässiga effekter, och man har räknat ut då hur i tiden de här insatserna måste sättas i förhållande till varandra. Och då är det ju, kan det ju vara stökigt då när man har sådana som, ja, oss till exempel då, som sitter på massa fina saker i närområdet så här och kan konstatera att där. Ja, och så vidare. Då kan man ju tycka att de kanske, vi då alltså, skulle vara lite mera följsamma mellan varven, och det får man ju förstå att de tycker, och vi har ibland lite svårt att vara följsamma, utan vi har en egensinnighet i den delen som gör att vi har en lust att göra själva också, sådär. Jaha, och vi har pratat lite grann om det här med regnbågarna nu, och vi vet ju nu allihopa att de här regnbågsrevolutionerna, de, ja, det finns alltså kontrarevolutioner i det sammanhanget, och man måste möta det här, det är medel och motmedel och så vidare det här, och det är ju ett spel som har pågått länge, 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 och ja, jag vet inte, vi har Sverige som exempel då på, som jordens mest Clinton Soros lojala land alltså. Ja, och frågan är ju alltså när stacklet drogs på Soros. Det kan man ju faktiskt undra. Och hur mycket det har dealats i de sammanhangen. Det är nog en hel del det skulle jag vilja påstå. Och så har vi ju vår historia då. Eller som vi skriver då, så var det vikingadags igen då. Då visar man ju då att numera att norska upptäcktsresande, de nådde Azorerna, alltså 700 år före portugiserna. Och då vet man ju att då står ju en hel del av den västerländska historiebeskrivningen på huvudet här redan i startgrindarna. Och det kan ju vara lite anmärkningsvärt, och hur kan det komma sig? Vad kan tanken vara med allt det här? Alltså, varför har man ljugit om de här sakerna eller beskriver det på ett sätt som stämmer så illa med verkligheten? Alla de här upptäckterna görs ju nu liksom i samtidigt. Det kommer vrak, och sen kommer det vikingabåtar, och sen kommer det vikingabyar och så vidare. Och det där är konstigt. Det är konstigt. Varför har man valt att förvanska historien på det viset? Ja, man kanske inte ville ha ett mönster som var sånt att man kunde se vad det har varit för krafter som har legat bakom utvecklingen egentligen. Det kan vara så faktiskt. Det kan faktiskt vara så. Det verkar svårt att... Ja, men ändå, vi får nog räkna med att det ska faktiskt till och med så. Jaha, varning för giftig gas i den lavan förstörd cementfabrik, alltså på La Palma där. Och
Det är ju som det är, en cementfabrik då naturligtvis, och det är mycket giftig gas, och vi kan väl säga att eftersom det är Omni så vet man att det handlar om till exempel cementfabriker. Det här, vad är det med det här egentligen med de här cementfabrikerna? Varför vart det där med Heidelberg Cement egentligen? Och, eller Cementa då i det här. Mm. Och så är det gruvor inblandat i det där också. Mm. Och sen var det någon form av miljöbalk och en regeringsinsats som man snabbstiftade något undantag där och gav något anstånd och så vidare. Och det är en del i opinionsbildningen alltså. Det är en del i optiken. Det handlar om att folk måste ta det här i tillräckliga delar för att kunna smälta det. Det går bara att äta en elefant på ett sätt. En tugga i taget. Det går inte annars. Jo då. Serre. Stockholm står under hårt exploateringstryck då i tidskriften Arkitektur. Och vad ska man säga? Det är väl så att det är klart. Om nöden tvunget så stämmer ju det såklart. Det är ju så. Men å andra sidan är ju det i sin tur beroende på att det enskilda upplever inte det här, utan den enskilda upplever inte det här på det viset alls, därför att det ackumuleras en räntekostnad i ekonomin. Den här räntekostnaden växer till slut och blir ohanterlig. Och man måste skapa mer pengar för att försörja mera skulder, alltså försörja den här växande räntekostnaden hela tiden. Och det är ju som det är helt enkelt ur ett hållbarhetsperspektiv för samhället på lång sikt. Det går helt enkelt inte. Så det är egentligen det här hårda exploateringstrycket, det är ju egentligen finansiell tillgångsprisinflation i raka termer uttryckt alltså. Och det kanske man ska tänka lite mer på än vad folk i allmänhet gör idag. Systemet gör att allt det här måste hända nu vid den här tiden. Det var planerat från den djupa statens sida redan för länge sedan alltså. Men precis som man har planerat kriget mot terrorismen, man har planerat de här invasionsföretagen och så vidare. Sen långt tillbaka alltså. Och det, jag kanske sett de här filmerna då med de här generaler som berättar då att de måste invadera de här sju länderna och så vidare. Och så vidare och så vidare. Och det är ju alltså en del i det här. Och det är för att man vet att det här systemet kommer att nypa ihop. Och då måste man ha en anledning till att gömma det här mekaniska haveriet bakom då. Så möjligtvis kan man starta om där och skapa ett annat system då. Eller någon sån här fantasifull The Great Reset lalala liksom, som aldrig kommer att hända. Ja. För att bankernas balansräkningar består faktiskt bara av vad de består av. Så. Och en enorm del av den tillgångsmassa, om man ska kalla det här tillgångsmassa då, det är ju faktiskt bara fiktiva grejer. Det är ju ingenting. Det är tankeföreställningar bara. Och det kommer inte bli så bra i slutändan den här gången. Faktiskt. Jaha. Nya stålmannen då i alla fall, han är HBQT, LMNR, sådär. Och ja, vad ska man säga egentligen? Jag vet inte. Det är inte superkrafterna som är prylen längre. Det är något annat. Och det här är ju återigen, det är regnbågsfasoner. Helt otroligt att det här får fortgå. Det här måste folk genomskåda. Vad folk gör i, ja, inom fyra väggar i ett rum tillsammans liksom, ja, vems angelägenhet är det? Så länge inte folk är tvingade och så vidare i det här. Ja, det är bara så. När nya stålmannen kommer ut som bisexuell, och det är ju lite kränkande naturligtvis att han är bisexuell eftersom det finns oändligt många kön. Och den här bisexualiteten, ja, hur fungerar då det här egentligen alltså? Det är ju någonting som är jätteskevt med det här, alltihop. Och det måste man ju tänka på nu lite grann, att det här håller ju inte ens ihop för minsta lilla granskning. Precis som det här med Maricopa County är ju rena farsen nu. Och det går ju inte att neka längre till något sånt här. Vadå, ingen bevisning finns det? Det är ju det enda som finns, skulle jag vilja säga. Det är ju jätte
ja, intellektuellt dött alltså, det här nu mera. Och till exempel det här när man kommer göra den här revisionen på amerikanska, ja, pandemin då, och se hur många som har dött i verkligheten i förhållande till underliggande sjukdomar som orsak till det här och så vidare. Hur många har dött av ren covid liksom? Ja, det kommer ju bli ett marknadsgyckel utan dess like. Och de etablerade opinionsbildningsmedierna måste naturligtvis få chansen att visa att de kan hugga av sig både händer och fötter på en gång. Så att folk förstår bilden de ser framför sig. Optiken blir klar. Och då blir de mottagliga för nästa insats i det här. Och sen får man kliva på så där med lagom steg i elefanttuggandet då. Jaha, nya strider väntar länets tre sjukhus. Det kommer att bli ännu värre, alltså i Karlskutta då, eller Sundsvall. Så där måste man göra allting minst två gånger för att det ska tränga igenom lite grann. Va? Och som sagt, vi har ju sagt lite elakt då att det kommer att kosta 1 000 spänn då. Det sa vi inte, så sa vi en 100-lapp från början, men nu är tidningarna redan på 50 va? För dieseln, så ja, vi får ju se hur illa det behöver bli, men det ska inte vara så att man betalar moms på energiskatten och så det är skatt på skatt på skatt och såna här grejer. Och det problemet med det här systemet är att vi vet ju faktiskt ju nu, det är alltså det rent praktiska problemet är att vi förstår ju inte hur några prisbildningsmekanismerna egentligen ser ut i de här sammanhangen, eftersom pengarna i sig bara för sin existens, det som ska vara då värdemätare eller så sagt utgörat transmissionsmedel då för de här värdeöverföringarna. Och ja, vi vet ju inte om priset på pengar är hela pengens nominella värde, då är det ju som det är liksom. Och är det en jättestor del så är det en lite annan del, och är det ingenting alls då är det en tredje grej då. Och det där måste man tänka efter på alltså, för det är liksom jättekonstigt hur saker kan kosta någonting som, och då kan man säga så här, ur det perspektivet blir de här, ja, prislapparna för att använda någon annans tankar. Ja, jag tänker man kommer på samma sak själv då. Vem ser tanken då liksom? Ja, ni förstår själv att det där kommer bli någonting helt annat. Jaha, och danska no-go-zoner ska hålla brottslingarna borta från nattlivet, säger man då. Och det är väl naturligtvis ingenting att bry sig om då. Och ja, man får väl göra som i Australien till slut. Om det inte går, då får man börja bygga koncentrationsläger helt enkelt. Ja, så folk börjar tänka till. Och det här är ju sådana där no-go-zoner ska hålla brottslingarna borta från nattlivet. Och man vet ju inte om man ska skratta eller gråta åt det här längre. Det är ju helt barockt faktiskt. Jaha, och vem dödade den afrikanska ikonen Thomas Sankara? Och det är massa rättegångar som går igång här. Och ja, vad ska vi säga? 34 år efter hans död då. Så ja, det är, han var rätt så stridbar gentemot de här kolonialväldes intressena. Och ja, han gillade inte Världsbanken och Internationella valutafonden, och han dödades där då. Vem kan det vara som har legat bakom det här egentligen? Och om de här länderna då som är utsatta för den här typen av verksamhet från den djupa statens sida, hur har resultatet blivit av de här freds- och demokratiutvecklingsinsatserna för folket? Har det blivit bra i Mali till exempel? Har de blivit mer ekonomiskt bemedlade? Eller har de inte det? Det är ju liksom jättelätt att se egentligen allt det här. Det är ju inte svårt alltså. Men man måste ju faktiskt våga stå upp för vad man faktiskt ser och upplever själv. Och man måste våga sätta ord på det och kommunicera det med sin omgivning. Det är ett ansvar man har som människa faktiskt. Om man tänker sig att det ska finnas ett samhälle alltså till grund för det sätt vi lever på.
Jaha, låter ju lite högtravande det där kanske. Texas förbjuder alla vaccinkrav och i Nya Zeeland får man inte arbeta ovaxad längre. Nu är ju Nya Zeeland en kronkoloni och sitter ju rätt så australiensiskt till, skulle man väl kunna säga. Och Texas är ju som vanligt ett frispråkigt gäng eller sådär alltså. Ja, välbeväpnade är de i alla fall och förstår varifrån den stora faran kommer. Och ja, vis av erfarenhet skulle man väl kunna säga kanske de är. Eller vis av erfarenhet. Jaha, Ygeman öppnar för att kompensera glesbygden och det är väl kanske lite speciellt det här alltså. När de håller på så här och hit och dit. Och så är det ju liksom ett sånt fundamentalt bedrägeri i botten på det här. Så det blir ju liksom löjligt. Och någonstans så, ja, de vill ju ha polariseringen. Det är ju det. Och de som har låtit det här spelas ut nu, som motverkar den djupa staten, de vet att människor i massa olika länder på jorden behöver den här optiken. De behöver se det här, de behöver förstå det här, och det gäller alltså inte minst i det här landet Sverige. Inte på något vis minst. Absolut inte. Så optiken är vad den är, alltså det här med att kompensera glesbygden. Jaha, för vad då menar du? Det är ett missförhållande här, eller det har uppstått en situation över ingen kunde råda över dess uppkomst liksom. Och nu kommer ni på att då måste det oturskompenseras, eller vad fan är han säger då liksom? Men han har väl suttit på ministerposter hur länge som helst. Varför han låter det här uppkomma för? Alla grejer som händer här i världen, det kom som överraskningar för honom. Det är ingen som har planerat någonting någonsin. Någonstans. Det är ju väldigt märkligt alltså. Och trots att han har underrättelsetjänster och allt sånt här som måste faktiskt i någon mån, för att vara trovärdig, komma med någon form av underlag för det här. Vad ska de med dem till om de inte kommer med några bra uppgifter som de kan fatta beslut på? Hur kan de komma så att de alltid står i samma situation och blir överraskade? Det är ju konstigt. Men som sagt, underrättelsetjänsternas tid är den är, och det kommer bli väldigt annorlunda i det sammanhanget. Den här visselblåsaren på Facebook, hon ska vittna inför det brittiska parlamentet, och som sagt, det handlar ju om att skapa trovärdighet för det här. Annars är det ju lätt hänt, kanske för britterna då, att de gör den här Facebook-historien till en ren amerikansk fråga. Och tror liksom att, ja, det skiter väl vi i liksom. Det får de göra där borta något. Men nu är det inte så alltså med de här globala företagen. De fungerar inte så alltså. De verkar internationellt för att upprätthålla de här globalistiska företagens intressen, som i sin tur då kontrolleras av den djupa staten till utslutande del då. Det finns inget annat, helt enkelt. Jaha, och den här Francis Haugen, hon ska träffa Facebooks översynsstyrelse också, och det kan man väl säga är lite speciellt, och det kommer väl som en fantastisk överraskning då kanske hur det här blev så här. Men som sagt, det hade inte gått så bra det här om Donald Trump kom till jobbet första dagen som president där och kom på att vad ska vi göra nu egentligen när man är president? Nej. Utan det var så att säga klart sedan mycket, mycket, mycket länge tillbaka. Jaha. Och bröder saknade gen. De blev svårt sjuka i covid-19. Och en gendefekt som förklarar svårt covid-19 har för första gången upptäckts i Sverige, såklart då. Två coronasjuka bröder som svävar mellan liv och död på intensiven bar på anlaget, visar en studie som TT rapporterar om. Och ja, det är ju som det är helt enkelt. Och vi får ju se vad revisionen av den här covid-19 i USA för med sig för någonting. Och Tedros är ju Tedros. Och Umeå är Umeå. Och gensaxar är gensaxar. Och Investor är Investor.
Och jag tror att det kommer att landa där det ska landa helt enkelt. För det kan inte landa någon annanstans. Och brandlarm på Sveriges Radio, morgonprogrammen avbröts då häromdagen eller igår. Och det var väl lite anmärkningsvärt. Och som sagt, vi kan ju inte vara helt säkra på heller på att det inte finns lite för många bakdörrar för att hantera. Och då kan det bli ett sånt här litet break då. Och, men som sagt, det är ju ingen idé att sätta befolkningen helt i mörker. Och vad, hur ska man kontrollera det då i så fall? Det kommer ju inte fungera. Då kommer ju vattnet att söka sig den väg där det rinner fram helt enkelt. Och då har de ju ingen kontroll på det. Så det är liksom ingen bra, eller det är inget bra metodval då, kan vi säga. Jaha, så stoppades Ivanka Trump från att leda Världsbanken. Och det är ju lite speciellt. Det var enligt tidningen då i fråga, Expressen då, eller var en annan tidning, men det står i Expressen här. Enligt tidningen var det varken första eller sista gången som Mnuchin agerar för att hindra Trump från att genomföra något Mnuchin såg som mindre genomtänkta planer. Hans bakgrund som producent i Hollywood, ja, det är bara det, gav honom ett inflytande över Trump som andra saknade. Det ska till exempel även ha varit Mnuchin som fick Trump att utnämna Jerome Powell till riksbankschef, centralbankschef heter det i det sammanhanget. Han ska även ha lyckats stoppa presidenten från att stänga ner hela statsapparaten. Och som sagt, om han nu är så skicklig på dramaturgin, alltså Mnuchin. Och det är kvantdatorer som skapar själva matrisen för den strategiska planeringen. Ja. Då är det väl som det är kanske det här, va? Det kan man väl säga. Det kan man ju säga. Uppgifter om här då, Facebook, ja, försöker lugna personalen, och det kan man ju säga. Han ska bland annat ha lagt hela 20 minuter på att diskutera de här anklagelserna och mediebevakningen, ja, vid ett möte med de anställda. Och Zuckerberg uppges ha sagt att vissa av Haugens slutsatser kring plattformen polariserar människor är ganska... Att plattformen gör det alltså är ganska enkla att slå hål på. Och ja, jag vet inte om det folk blev så lugna av det där kanske. Eller kanske tyckte att Zuckerberg var lite... Ja, eller så kan man väl säga. Ja, Evergrandes rivaler i kris. Sektorn faller isär. Alltså den den krisande kinesiska fastighetsjätten Evergrande ser ut att missa en tredje runda betalningar på sina obligationslån, alltså företagsobligationerna där. Samtidigt meddelar då rivalerna Modern Land och Cynic att de också tvingas ställa in betalningarna, skriver Reuters. Nyheterna orsakar skarpa nedgångar på kinesiska obligationsmarknaden under måndagen. En katastrofdag, säger Clarence Tam, ränteförvaltare på Avenue Asset Management i Hongkong. En anonym analytiker beskriver det som att vi nu bevittnar hur resten av den kinesiska fastighetssektorn långsamt och gradvis faller isär. Och då kan man väl säga så här, att det finns väl kanske en och annan valutaenhet som är fiktiv där, så det kan nog finnas en ganska vällovlig poäng med att tappa luften nu där och ta de förlusterna i de balansräkningar som de ska tas i. Det kan man säga. Så kommer det inte att gå till här, verkar det som i alla fall, och vilka man kanske ska tänka på. Jaha, talibanerna kommer att träffa representanter för EU under ett möte i Doha då, under gårdagen. Och ja, vad ska vi säga, amerikan Mutaki enligt AFP säger så. Och under måndagen har talibanerna träffat amerikanska företrädare. Ja, de träffar både EU och amerikanerna, det verkar ju konstigt. Talibanerna verkar ha liksom... Ja, det verkar vara lätt att umgås med i alla fall nu för tiden. Vi vill ha positiva relationer med hela världen. Vi tror på balanserade relationer, säger Mutaki. Samtidigt riktar FN-chefen Antonio Guterres hård kritik mot hur talibanerna har agerat sedan de tog makten i Afghanistan. Jag är särskilt oroad över hur det löfte som Afghanistans kvinnor och flickor fått nu bryts, säger Guterres bland annat.
Och ja, hur är det här egentligen? Vem säger vad om vilket och varför? Hur kommer det här sig? Är FN ett seriöst organ? Eller har det varit ett seriöst organ? Hur det är exakt nu, det vet vi ju inte direkt, för vi är inte där och kan se eller så. Men det har väl varit som det har varit ändå. Det får vi faktiskt konstatera. Och det har inte varit så lyckat. Och med WHO inblandat i de här sammanhangen så, ja. Det finns nog utrymme för förbättringar fortfarande, så är det nog. Klimatfarlig jord slår rekord i Sverige och förbud mot odlingstorv ja, planeras. Och det är ju naturligtvis fantastiskt det här. Och i Storbritannien förbereder regeringen ett förbud mot odlingstorv i trädgårdar från och med 2024. Även på Irland, ett land känt för sina torvmarker, vill regeringen förbjuda odlingstorven från 2025. Den svenska regeringen har inga planer på att förbjuda odlingstorven och bransch- och lobbyorganisationen Svensk Torv kämpar för att fortsätta med sin verksamhet. Vad tänker ni själva kring att torven läcker koldioxid? Vi ser det som en möjlighet. Det här dikade markerna läcker koldioxid och vi kan ta tillvara torven och göra till exempel odlingstorv av den. Den säger ordföranden då, Pia Holmberg. Hon är ordförande för Svensk Torv. Och som sagt, det här handlar om optiken. Det handlar om att människor ska se bilden. Människor ska få klart för sig att de här priserna på elen, det är bluff, det är opinionsbildning. De här leveranskedjestörningarna, det är frammanipulerade grejer. Det beror inte på covidiotin och så vidare. Det är ingenting som har med det att göra. Och man har då försökt istället att göra det här till, ja, scapegoats då. Och allt det här är ju liksom, det är arrangerat och ingenting är konstgjort hela tiden. Och ja, vad ska man säga? Och det gäller nu att visa att det är så här. Och det har varit dumt länge naturligtvis. Och Nobelstiftelsen eller Nobelpriserna är ju en sån grej som gör att det här går hem. Folk tror ju på den här skiten och helt enkelt. Och då var väl då Martin Stensö skrev så här häromdagen då i alla fall. Att 1939 nominerade socialdemokraten Erik Brandt Adolf Hitler till Nobels fredspris. I år är Greta Thunberg, Navalny och WHO nominerade. Och den gemensamma faktorn för det här, vad fan kan det vara för någonting alltså? Ja, vad kan det vara som ligger bakom det här? Vi tycker att det borde folk se nu, den här investorloggan överallt. Tunga institutioner dumpar Handelsbanken och storsäljer aktier. Och är det verkligen så att de där dumpar, tunga institutioner dumpar Handelsbanken? Eller är det tillsagt så att någon annan ska köpa? Ja, någon anledning. Kan det vara så? Istället. Det kanske handlar om ett övertag. Ja, fientligt övertag i traditionell mening då. Alltså. Men det är ju inte särskilt fientligt så, utan det handlar om att göra det bättre för samhället och eller befolkningen då snarast. Men vi får väl se vem det var. Prövningstillstånd, ja, så att säga, lämnas hur som helst då till Huawei i den här tvisten med Post- och telestyrelsen, och det var ju praktiskt i tiden såklart. Det måste vara så. Och problemet är ett fåtal svenskar och samma gamla vanliga usual suspects. Och det gäller ju att måla upp det här tydligt och bra så folk ser det, förstår det, kommer ihåg det, kan ta det till sig, kan smälta det, kan bli beredda på nästa information utifrån det de just har lärt sig och så vidare. Och sen håller det på så där. En lite speciell grej i det här, det är ju det här med Ladonien alltså, och en skulpturpark i Kullabergs naturreservat i Skåne och Lars Vilks. Lars Vilks är uppenbarligen långt mycket mer välbevandrad i europeisk historia och kolonialvälderna, eller kolonialväldernas roll för den europeiska historiens utveckling.
Det kan man säga. Och ja, det har ju varit så mycket märkliga turer kring det här, det får man ju säga ändå. Faktiskt. Men som sagt, det här med Ladonien alltså. Och då kan man tänka på att det här med San Marino, Ladonien är ju krig med två länder då då. Och det är då Sverige och San Marino. Mm. Det finns en massa saker i det här som är, och det där är liksom lite bra deckarjobb att hålla på med. Följ upp det där lite grann helt enkelt. Kika in på det här San Marino och vilken roll det har spelat i historien, till exempel med Wienkongressen 1815 och så vidare. Det är en massa sådana här saker. Och inte minst med avseende på dagens tilldragelse i Malmö, så kan man ju faktiskt titta lite på Ladonien, eller San Marino i det fallet, som ligger i Italien alltså. Mm. Och vilken roll så spelade San Marino vid freden i Västfalen där 1648 till exempel. De där grejerna är faktiskt bra att komma ihåg nu. Och man får plocka på så man får det här mönstret, stora mönstret. Och när man väl har gjort det, då kommer alla de här namnen som man kämpar så mycket med för att komma ihåg, kommer de bara finnas där helt plötsligt. Kommer man ihåg den här strukturen, mönstret, de här olika perspektiven, de här sekvenserna, hur själva flödesmodellen i utvecklingen ser ut alltså. Då kommer de här namnen att ge sig i jättestor utsträckning. Det är liksom grejen då. Man hänger upp små saker på de större sakerna, inte tvärtom. Klimatbeståndet ska fördubblas till 15 miljarder, säger Bo Lund då. Och då vet jag inte riktigt om man ska skratta eller gråta åt honom längre. Och klimatbeståndet ska alltså fördubblas till 15 miljarder kronor. Sveriges klimatbestånd ska minst fördubblas fram till 2025, meddelar regeringen på pressträff inför klimattoppmötet COP26 då i Glasgow. Sverige kommer att vara den utan jämförelse största givaren av klimatbestånd per person i världen, säger Per Bolund, Miljöpartiet, miljö- och klimatminister. Och ja, jag vet inte om det är något bra betyg i det globala IQ-testet eller folkbildningsprojektet. För tänk om det här visar sig vara ett likadant bedrägeri som covidiotin i den meningen. Det är alltså ett PR-stunt och ingenting annat i princip. Intills dess annat är bevisat. Opinionsbildningen är ingen som har missat. Absolut inte. Och sen kan man ju säga så här, att eftersom det är nödvändigt att människor ser det här, så är det ju också en fråga, hur länge har de här jävla tralljökarna har haft stackle på sig då? Jag menar, han måste ju säga att Sverige kommer vara den utan jämförelse största givaren av klimatbistånd per person i världen. Jag trodde det gick ut på att rädda planeten. Men istället är det viktiga, det Bolund vill ha sagt alltså, det är att vi är jätteduktigast. Jo, men vänta nu här, vi är ju svariga för ingenting i form av det här påstådda klimatpåverkan. Vi är ju inte ens en marginell spelare i de sammanhangen. Så det spelar väl för fan ingen roll om vi bidrar till det. Om vi bidrar mycket eller lite eller whatever i de här sammanhangen. Det har ju liksom inget... Ja, och hur mycket pengar kan vi ge då till? Hur mycket spelar det för roll för Kina, USA, Ryssland, Turkiet och så vidare de här? Hur tänker de när de säger sådana saker? Eller så är det på ett annat vis alltså. Det handlar om optiken. Och det här är ju sånt där som man tänker, vad ska man säga, ja, pengarna ska inte tas från det befintliga biståndet, utan ska ses som ett tillskott, hävdar Bolund då. Och det finansieras
genom att vi med ett växande välstånd får mer pengar till biståndet som kanaliseras till klimat, alltså till biståndet som kan kanaliseras till klimatbiståndet. Men vänta här nu alltså. Vi har inte stagflation alltså i ekonomin. Vi har inte deflationsbaserad stagnation i realekonomin. Vi har ingen ackumulerad räntekostnad i ekonomin. Vi har ingen finansiell tillgångsprisinflation. Vi har inte historiskt låga räntor. Vi har inte historiskt höga bankvinster. Men ursäkta oss alltså, som inte begriper det här. Hur kan han mena det här egentligen? Eller tror han faktiskt på det där? Ja, en sak är helt säker i alla fall. Ett bra sätt att springa på en mina, det är att vara oförsiktig. Det vill säga, är Bolund dum i huvudet eller är han? Ja, man ska inte utgå ifrån att dum i huvudet, va? Det blir ju tråkigare att upptäcka att han inte var i så fall. Så man kan nog utgå ifrån att han faktiskt vet vad han gör. Och att han därigenom har en moral som är sämre än vad man någonsin kan tänka sig att det kan vara. Det är nog bättre så i alla fall. Jaha, och ja, det här är ju sånt där som man tänker att, ja, och det är Sida inblandat och så vidare, som inte har någon bokföring och håller på med kickbacks, och det är muter, och det är, och det här är det här, ska man ta det här på allvar verkligen? Nej, det ska man inte göra. Det ska man inte göra. Det här är ju rena nyset. Och har man inte fattat innan då att det här är en blåsning med klimatet? Ja, men vad är det här för någonting då som Bolund håller på med? Det är ju uppenbarligen helt dumt liksom. För det finns inget tillväxtkrav i ekonomin alltså. Nej, det gör det inte. Och det tillväxtkravet, alltså säga, emanerar inte alls ur det här med att det är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som utgör betalningsmedlet. Och att de faktiskt kostar ränta för att bara existera som betalningsmedel. En ränta som aldrig är skapat vid låneögonblicket. Ja, eller en räntekostnad då alltså. Mm. Ja, ja, men det här, ni förstår själva, det här är ju rätt så långt kommet då, eller vid vägs ände ska jag inte säga, men det är en bit kommet i alla fall. Och naturligtvis, regeringen vill att man förlänger den tillfälliga covid-19-lagen och lagen om tillfälliga smittskyddsåtgärder som Sverige har. I det nya förslaget ska det gälla fram till 31 maj 2022 enligt regeringen, i syfte att säkerställa att man har fortsatt god beredskap. Och som sagt, det gäller att göra optiken klar alltså. Det är ju liksom ingen som tror på det där. Jag menar, om man nu i USA, vi kan läsa det här i Sverige, ska börja med att revidera då och se hur många som har dött då liksom i covid och inte har haft massa underliggande grejer som lika bra kunde ha slagit ut vid samma tillfälle då, om man säger. Och ja, då är det ju som det är. Och de här som befinner sig i de här riskgrupperna har vaccinerat sig då. Liksom, ja, alltså man ska säga, mortaliteten i det segmentet kommer ju garanterat att överträffa den, så att säga, ja, normalen ändå då, alltså det normala värdet. Och ja, det är ju lite som det är det där med statistik tydligen i befolkningsmässiga sammanhang. Jaha, solutbrott kan ge sydligt norrsken och elstörningar som sagt, sa vi. Och ja, vad ska vi säga? Ghislaine Maxwell har väl någonting att säga kanske också i dagarna. Så vi vet inte riktigt. Det är ju massa saker som händer nu. Och de här grejerna som händer i Maricopa County där, de är ju inte så där exakt små, men de kommer vi tillbaka till här. Jaha, flera matvaror förväntas bli dyrare i Sverige efter skenande dieselpriser, och jag vet inte, ingenting har någonting att göra med att det valutafinansiella systemet är skuldmättat, eftersom vinstmaximerande enskilda banker skapar allmänna betalningsmedel, pengar som räntebelastade krediter. Mer hjärndött än att inte veta vad pengar är för något samt hur de skapas är svårt att tro något vara. Ja, svårt att tro något vara, med tanke på att ekonomi styr allt och pengarna kontrollerar ekonomin. Det var faktiskt Conny som skrev det där. Och ja, vad ska vi säga? De här priserna då,
Det är inte inflation. Det blir, det, i det här läget när råder då stagflation, ja, då är det då finansiell tillgångsprisinflation, men det är ju prishöjningarna i så mått då är ju inte betingade av att det kommer in mer pengar i den köpkraftiga delen alltså, av ekonomin, så, vilket i sig då, eller i produktionsdelen också, där att det är mer pengar som ska trängas om att beskriva värdet på samma varor. Alltså att prishöjningen blir en konsekvens av inflationen, så det är ju inte så. Det fattar alla egentligen om de tänker efter. Det här är ju någonting annat som är konstruerat. Och samma sak med det här leveranskedjan, det är samma sak med det här med energipriserna på elen, det är samma sak med det här med bränslepriserna och så vidare. Och ja, vi har tjatat om det här till fan nu alltså snart. Men det är bara att stå på nu, vi har ingenting att be för. Och WHO kanske kommer att godkänna då, eller kan godkänna Rysslands Sputnik covid-19-vaccin i slutet på året här då. Och ja, vad ska vi säga? De var ju kritiserade då för att ha stulit då idén med de här vaccinerna då. Någon form av immaterialrättsligt opinionsbildningsmässigt anspråk och som man kan säga så här då, att det har ändå varit ett tal om ett samarbete med AstraZeneca och Sputnik, och ja, då kan man ju tänka på varför skulle Börje helt plötsligt bli vd för Astra, och ja, och Tedros kommer från Umeå som sagt. Man får väl lägga ihop de här olika perspektiven och se om man kan få någon form av mönster på det där. Är det något man känner igen kanske? Är det någonting man förstår mer om man tittar på det på det sättet? Kim Jong-un, han tycker att USA är själva root cause alltså för den här interkoreanska spänningssituationen vi befinner oss i, och han ska bygga en oövervinnlig militärkraft då, att ja, vad ska man säga? Tänk om underlivsporslinet bara drar ut därifrån då. Och sen fortsätter de här spänningarna då. Då skulle vi kunna så att säga, indikera kanske att det är någon annan som... Det skulle nästan kunna ses som en liten exponeringshistoria. För när det gäller just Nordkorea så är det ju faktiskt så att det har ju varit... något land har ju varit liksom sån här skyddsmakt åt andra länder. Eller hur? Det kan ju vara bra att komma på liksom att det, ja, det kan ju honom göra faktiskt. Och ja, hur kommer det där sig egentligen? Hur kommer det där med ABBs försäljning av kärnkraftsutrustning till Nord? Hur kommer det där sig egentligen? Och så vidare. Som sagt, det där är bra att tänka på nu. Jaha, det är, ja, nu i USA då, så, eller i Storbritannien, så blir det ju lite sådär då, man gör klart en lag då, så säger att de här elbilsinnehavarna då, de får inte ladda bilen under de timmar när det är hög strömförsörjning. Jaha. Och, men om alla har elbilar då? När blir det hög strömförsörjning då? Och så vidare och så vidare. Det här är ju någonting som man måste faktiskt... Det är klart att det, nu är inte de som har köpt elbil, de är naturligtvis inte så glada av det här när de förstår liksom att det här är ju lite konstigt trots allt alltså. Det är ju det. Ja. Och vad ska vi säga, det verkar ju finnas rätt så starka tecken på att den här herr John Durham är smartare än vad man kanske, ja, han är ju smärtsamt metodiskt sägs det då, och det kan man väl tänka sig vem som det åsamkar smärta hos då, och det brukar väl då kanske vara rätt givet då att han är då ingen sådär skojfrisk typ i det sammanhanget, utan han är rätt så fast helt enkelt. Och det är inte bara den här Sassman då som är i farten här, utan i det här fönstret vi pratar om, att det här leder an till annat. Och då kan man ju säga så här att då,
finns ju den här Jake Sullivan, va? Och ja, jag vet inte att han är då nationell säkerhetsrådgivare då till Joe Biden. Det kanske inte är så där skitbra faktiskt. Och ja, det är ju inte vanligt, alltså det, vad ska man säga så här. Han hävdar ju då att han är helt ovetande om allting det här. Det kommer ju inte gå någon bra naturligtvis. Det är ju helt, ja, nu staplas det upp alltså. De kan inte ha liksom, om nu underlivsporslinet blir inblandad i Hunter Bidens penningtvättaffär då och har en nationell säkerhetsrådgivare som sitter och ljuger som en häst travar i olika sammanhang. Ja, då räcker det inte med Kamala, om vi säger som så. Nej. Och Nancy Pelosis man i blåsväder för att och så vidare och så vidare och så vidare. Det vet ju liksom ingen hejd nu, och det här sker naturligtvis helt av en slump samtidigt och inte alls koordinerat. Inte det minsta faktiskt. Och det skulle ju vara fräckt om de hade en dator också som hade suttit och räknat eller som hade stått och räknat det här allting då. Och en massa människor som håller på med det där. Mm. Och så, men då skulle de i alla fall bara skita i sina länder som Sverige. De skulle inte bry sig om det här överhuvudtaget. De skulle inte alls pinpointa de som faktiskt säger vad det här handlar om och kanske har gjort det under lång tid. Det skulle de aldrig märka. Och det är faktiskt jävligt många i det landet som gnäller på Investor. Det är det ju. För de finns ju för, och ja, och det är ju märkligt, för Investor finns ju inte med någonting i de här sammanhangen, i något som helst sammanhang. Ja, och så vidare då i spydiga och sarkastiska termer. Och ja, det handlar om Clinton, det handlar om Alfa Bank, det handlar om det här alltihopa här som har vecklats ut så här. Och det är ju bra att känna till det här. Det måste man ju säga, och den advokatbyrån Perkins Coie då. Och många kommer ju tycka att det här är jättejobbigt, och jag är inte riktigt säker på hur man ska hantera det här i Sverige. Men metoden kommer ju, som vi alla har sett då, att det kommer handla om att man ska ägna sig åt en viss närstudie av kakelplattor då. Okulärt alltså. Och det kan man väl tycka kan vara onödigt, men det är ju inte det handlar om riktigt. Att det går ju inte att ta och gripa eller frihetsberöva, arrestera och all den skiten. Det är ju värdelöst. Alltså, man ska säga, alla som vill se arresteringar nu i dagens läge, de måste liksom skämmas lite för hur de faktiskt sa tidigare när de sa det. Det där är ju inte så bra. Det här bygger ju på folkbildning. Det gäller ju att folk ska förstå vad den djupa staten är för någonting. Vad den har gjort för någonting. Hur det här har påverkat vår levnadssituation på den här planeten. I en rad olika sammanhang och ur en rad olika perspektiv. Det handlar ju om. Och då är det kanske inte då arkebusering och hej och hå liksom. Ja, men det blev ju folk jävligt mycket smartare av. Och det, nu blir det framförallt jättemycket lättare att komma åt den djupa staten. För eftersom vi tog de där topparna och arkebuserade dem, så tyckte alla andra, ja men okej då, vi lägger väl ner nu då grabbarna. Så nej, vi blir lydiga istället liksom. Alltså det är dags att lyfta lite då i de sammanhangen. Det kan inte vara så där alltså. Och ja, och vilken är metoden då? Kommer lösningen? Okej. Individens utveckling är det enda som kan utveckla samhället. Och det är precis samma sak alltså. Det handlar om optiken. Det handlar om att få människor att förstå sin omgivning genom att bättre förstå sig själva. Förstå att de prioritetsordningar man har haft, de känslogrunderna och värderingar, kanske inte är så relevanta i ett samhälle som ska hålla mer än 2 minuter. Om alla tyckte likadant liksom. På det sättet. Ja, det skulle ju bli jättebra säkert. Det skulle bli kanon. Och den här, jag ska slå slag för det här igen då, Ängelby heter de, eller Änglaby kanske den heter, Ängelby tror jag den heter, eller Ängelstad kanske, ja, på, i alla fall på Netflix. Där har man ju faktiskt fångat den svenska folksjälen det här, och alla vill ju naturligtvis sträva efter lycka, allas lycka säger de då, sådär, fast det är ju mest deras egen då, det är typiskt svenskt alltså i det här, och det finns en massa kopplingar då till
egyptologi och massa sådana grejer. Och det här är ju faktiskt en ganska bra metaforiskt beskriven handling och dramaturgi. Det har de fångat väldigt bra, och jag som inte är för särskilt förtjust i hon där Mia Skäringer tidigare, jag måste säga ett lyft utan lika alltså. Som skådespelerska, det var bra jobbat av henne. Det där har någon tänkt till ordentligt faktiskt, och det är lite roligt. Den kan vara värt att slänga ett öga på och fundera på hur det här kommer, så varför kommer den här på den här Obama-kanalen just nu till exempel. Och vi har ju sagt det tidigare att det här med Obama är märkligt då. Det, han har ju alltså åtminstone på några punkter eller ur några perspektiv tämligen dubbla lojaliteter som det ser ut i det här. Faktiskt. Och det var ju inte så att han bestämde någonting heller i någon egentlig mening. I alla fall ingenting som gick emot den djupa staten. Och det var väl ungefär som Boris Jeltsin då. Faktiskt. Han gjorde kanske så gott han kunde. Genom att öppna fönstret för Vladimir Putin. Och vilken roll exakt som Barack Obama spelar i det här, det är ju svårt. Men djupa staten fanns före honom. Helt säkert. Och ja, att han skulle vara då någon form av brottspelare i det här, eller brytpunkt i det här med sitt presidentskap, det är, det blev fredspris och hela middevitten. Och frågan är väl närmast i så fall om inte när han fick fredspriset. Och alla bara skrek, han har inte gjort någonting, han har för fan knappt tillträtt än. Vad var det där egentligen? Mm. Vad var det där? Hur länge har det funnits kvantdatorer som man kunnat räkna? Och de kan ju faktiskt räkna bakåt också. Så är det också. Och metadata har funnits länge. Mm. Hur kan det här vara egentligen? Magnifik optik kan man säga. AMF tvärvände och EQT miljardköpte långt över försäljningspris. Och någonstans här nu så måste faktiskt människor börja tänka. Och det här med de här försäljningarna på EQT där det utreds av Finansinspektionen, som är en fantastisk instans naturligtvis, har verkligen bidragit mycket till det svenska samhälls fina utveckling alltså. Och jaha, jag vet inte vad man ska säga i det här. Det är klart att AMF då, arbetsmarknadsförsäkringen, det är väl lite speciellt helt enkelt med det här. Och varför gör man så här då? Och gör det så här uppenbart dumt? Det är ju lekstuga. Och vad skapar det liksom för effekter? Men samtidigt är det så här också, men det handlar ju någonstans om att kanske etablera kontrollen över någonting i det här. Ungefär som med Telia där, som fick sälja till sin kabelverksamhet i AP-fonderna. Mm. Man kan ju säga att det kan vara så också faktiskt. Jaha. Piloter rasar mot SAS nya manöver, kräver att svenska staten agerar. Och de har ju väldigt synd om de här piloterna nu. De har inget jobb alltså. Och ja, det tycks ju vara så här med SAS och den här pandemin då, som har drabbat så många så svårt. Så ja, fruktansvärd otur alltså. Allting som har med Investor att göra går helt plötsligt jättedåligt. Det är ju lite konstigt faktiskt. Och jag vet inte om vi ska egentligen... man säger så här från norsk sida. Om nu SAS hittar på nya knep då, man gör ju det naturligtvis med att ta in underleverantörer i de här sammanhangen då, som på klassiskt byggsvängsmaner eller så. Om SAS nu hittar på nya strukturer, knep, man mixtrar och blir ett företag som inte riktigt vill jämföra oss med, så är det klart att intresse för att stödja och hjälpa SAS kommer att minska. Och säger man från norsk sida då.
Och ja, det är ju som det är helt enkelt. Och om inte Norge stöder det där så... Ja, då finns det ju kanske till exempel lite danskar möjligt. Men sen är det väl mest då kanske familjen Wallenberg och svenska staten som ska... Sådär. Mm. Ja, vi får väl se hur det blir med den saken helt enkelt. Lite udda kanske. Jaha, EU-kommissionen har då genomfört en liten inspektion, då icke-annonserad sådan, hos flera tillverkare av trämassa mot bakgrund av misstankar om kartellbildning, framgår av ett pressmeddelande igår då, då. Och det kan man ju tycka, det är Dagens Industri då. Och Stora Enso, som styrs av familjen Wallenberg, skriver det, och finska staten. Ja, det är liksom ingen det, man, så brukar man inte uttrycka det. Det. Men nu gör man det till i alla fall. Av någon anledning har det blivit någon förändring där vid lag. Och vad kan det bero på, tro? Vad kan det bero på? Kan det handla om optiken? Kan det vara att lägga saker på ett sätt så att folk kan se dem så här? Att det ser en bild? Eller kan det vara... Vad kan det vara egentligen? Ja. Och det verkar lite oturligt det där faktiskt. De jävla missflyt hela tiden. Alltså en epidemisk otur skriver vi då. Gällande den saken, och det är väl lite, ja, vi ska väl inte sitta och förhöja oss själva och säga att det har vi sagt skulle komma faktiskt, men ja, det är ju lite som det är nu. Övervakning eller demokrati, var god och välj i dn.se. Och ja, jag vet inte, så att säga, de... övervakning eller demokrati, ja. Är det här liksom skitsvårt på något vis eller? Och det här med demokratin, alltså vad är det för någonting? Vi kan väl säga att San Marino är ett intressant exempel i de sammanhangen, faktiskt. Rent historiskt sett också. Det här som Lars Vilks lilla land i Skåne är i krig med. Ja, faktiskt. Det där har han gjort väldigt ingående. Det måste man ge honom, faktiskt, Lars Vilks. Jaha, vi har en pågående studie i Umeå när det gäller svåra depressioner, säger en man här till SVT. Och det handlar om hjärnimplantat som räddar patienter i USA från depression. Och ja... Men det är för allas bästa, alltså det är för samhällets bästa och det är för individens bästa också naturligtvis det här. Mm. Men kanske bättre att inte ha några känslor, då blir man ju aldrig ledsen. Faktiskt. Men om man ska kunna bli glad, då måste man ju ha lite sorg också, möjligt. Annars blir det ju ingenting att relatera till i de sammanhangen. Jaha, och sen så tycker man då att den här gamla handboken i då biologisk krigföring som fanns förr i tiden, den är helt off nu, så det är ingen som läser den. Och därför tycker man så här, att uppmaning, skicka in din fästing på analys. Alltså den som hittar en fästing på sig själv eller ett husdjur eller annat djur då kan, ska skicka in dem där och ja, vad ska vi säga? De här fästingarna står alltså i gamla invasionsförsvarshandböcker om biologisk krigföring. Som är en metod man använder i systematiskt alltså. Men det skulle väl ändå aldrig... Nej, då skulle fan någon ha sagt något alltså. Och ja, skulle det i så fall och gynna de här som tillverkar fästingvaccin och såna här grejer? Det kan väl aldrig vara ett skäl till att göra något så där fult? Eller? Det skulle de väl ändå aldrig våga göra? Nej, just precis, det skulle de aldrig göra. Jaha, det kan man ju tycka vad man vill om kanske. 12 000 år gamla tobaksfrön har fyndat som man hittade i Utah. Och det verkar gammalt då. Det var ju länge sedan det där alltså. 12 000 år sedan. Redan då rökte man alltså. Men någon jävla lungcancer kom aldrig.
Det kom sen. Vad beror det på? Vad fan beror det på? Det är konstigt. Ja, ja. Mm. General Michael Flynn är i farten nu och har börjat bli lite mer framträdande så här dags. Och det kan man ju tycka är bra faktiskt. Och det finns ju en hel del att säga i de här sammanhangen när man har gjort det där upplägget för att nypa åt honom, eftersom man har en rätt så ingående uppfattning om hur det här underrättelsetjänstkollektivet är strukturerat och hur det fungerar, alltså rent funktionsmässigt då. Vem gör vad, vilken fattar vilka beslut i samråd med vilka instanser och så vidare och så vidare. Och det är ju naturligtvis bra om man vill åstadkomma någonting bra också och kunna det där. Och har man en djupa stat, en djup stat som man vill göra sig av med, så får man ju säga att det blir lite av en portalfigur. Och mycket av det här har ju då, som har förevarit nu, det har ju bland annat varit hänförligt till då att man måste göra sig av med Michael Flynn i de här sammanhangen. Nu har det inte gått så bra då, och nu är vi så att säga på slutrakan i den frågan också. Och ja, vad ska vi säga? Det blir till att kakelforska lite här vad det lider för många. Och i Maricopa County så, ja, en av, eller var tionde röst då saknar alltså bevisad giltighet. Alltså det är ju rätt så mycket. Det var alltså, ja, 284 000 röstsedlar som inte gick att säkerställa den här chain of custody, alltså så att det verkligen är den då. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt att det var så många. Och de här grejerna är ju ute, så det är inte så mycket att be för längre. Det är bara att konstatera att det är så här. Och naturligtvis den här jävla liran på, ja, Eric Coomer då på Dominion. Han är väl då, ja, en gammal pundare som, ja, och så vidare och så där. Det verkar bli så där helt enkelt. Det verkar bli så där alltihopa där. Så, för den djupa staten alltså. Och jag vet inte. Ja, det är många andra historier som går nu parallellt. Det får vi ju också konstatera. Och vi kommer ihåg den här historien med de här 17 underrättelsetjänsterna som då, ja, skrev under då att det är, så här har det varit och med Russiagate och det här. Men så var det ju inte naturligtvis. Och det, tullkriminalen hade ju liksom inte, de var inte med där alltså. Eller tullkriminalens underrättelsetjänst, den amerikanska, så de var inte med där. Och liksom, ja, tullanalytiker, kustbevakningsanalytiker, alltså nej, det var ju inte så. Det var ju tre stycken bara. Mm. Och det är faktiskt erkänns i förhör, och då undrar man ju då liksom, ja, hur kommer de ens på idén att göra det här? De bara chansar ju, det kommer ju komma fram i alla fall. Så länge folk upplever att det här gick inte rätt till, så kommer de ge sig på de här grejerna hela tiden, och det är ju så, och det har ju varit meningen. Det är därför nu alltså. Så man ska väl säga så här, att den här djupa statensidan förfaller ha en rätt så hög grad av infiltration i sig själv då, för att det här inte skulle spricka. Därför då kommer man inte åt de här. Du måste ta de här med fingrarna i kakburken. Det måste spelas på det här viset. Valet måste förloras. Eller förloras på det här viset. Och den här efterkommande 10 månaderna har varit planerat in i minsta jävla detalj. Jönssonligan liksom. Det är bara så. Det går inte annars. Finns ingen möjlighet. Och ja, man tycker då från Arizona Counties då, Attorney General, han tycker att du får nu för fan komma in med informationen här. Och då kan man väl säga så här, och ja,
Det kan man ju tycka. Men det finns folk i strukturen fortfarande som bromsar. Och man kan säga så här att det bromsas för att det måste bromsas. För att optiken måste vara ännu mer klar. Det är fortfarande ett för litet antal människor som förstår tillräckligt mycket av vad det här är för någonting. Och det är det enda som vi har som skydd mot att den här situationen återuppstår igen. Det är det enda som hindrar oss från att till att givna förutsättningar göra samma beteende och förvänta oss annat utfall. Vi måste förändras som individer. Det är bara så här nu. Det finns inget annat. Jaha, och på tal om karteller då, så är de här kartellutredarna kvar på Stora Ensos huvudkontor i princip hela dagen igår. Och det kan man väl kanske tycka är lite anmärkningsvärt. Och möjligen är den här pappersmassakartellen som var tidigare då en del av det här. Och möjligen är det en så stor del så att den svenska pappersmassaindustrin har gjort en del omstruktureringar. För att bryta de här mönstren. Helt enkelt. Det ska man inte underskatta möjligheten till. Faktiskt. Jaha, det drar ihop sig med optiken kan man säga då i alla fall. Och sen kommer vi tillbaka till fästingarna, höll jag på att säga. Men det sa jag inte. Så jag säger så här istället. Malariaforskare kritisk till WHOs hantering av ja, malariavaccin, och det är ju lite annorlunda faktiskt. Och vad väntar nu här? Vad är det här för någonting nu då? Är det malarian också? Eller, jag vet inte. När det gäller de där fästingarna så behöver man inte liksom... Det står ju faktiskt i de här handböckerna att det är sånt man gör liksom så. Nu är det ju bara frågan om de skulle vara så nedriga och liksom tänka på att tjäna pengar först och främst då och... Ja, ha en liten läcker provtagningsmodell där. Det behöver inte vara sådana PCR-test. Kan säkert vara något annat test då. Så visa att nej, men här, titta här nu när man analyserar det här. Har vi analysmetoden här. Den kommer fram till det här nu. Titta, det var där nu. Sådär och så vidare. Mm. För vi vet ju inte egentligen hur de kemiska processerna egentligen går till. Och analysdelarna heller. Alltså. Ja, det där är ju lite speciellt. Alltså. Det blir ju lite som att man får faktiskt acceptera vad de säger, antingen om man tycker att det är eller inte är. Det är bara så. Och det är ju lite udda faktiskt. Men att malaria nu, var inte det liksom, var inte det färdigt och så vidare. Så här. Hur, om man nu ska börja ifrågasätta malaria, för vilket är det man inte ska ifrågasätta då? Det har ju varit en sån jävla succé i de här sammanhangen. Jag menar, det verkar ju snarare så att det mesta verkar vara på samma bog då i det här. Och är det på den bogen då måste man ju närmast väcka frågan då att ja, men vänta här nu alltså. Det är väl inte så att de sitter och konstruerar sjukdomar rent utav som värsta glasmästarungarna alltså. Jo, men vänta, gain of function. Men så kan det inte vara. Det kan ju inte vara så helt enkelt. Nej, det kan det inte vara. Det kan inte vara så. För då hade någon sagt något. Speciellt i det här landet. Jaha, det är väl ändå inte på så vis att... vänta, Riksrevisionen. Brister i arbetet mot barnsexbrott. Polis och åklagare brister i sitt arbete för att motverka och hantera brottslighet i de här sammanhangen. De har ingen kompetens, inga resurser och ingenting. Oops. Men det är väl ändå inte på så vis att det ska vara på så vis. Nej, men så kan man väl inte ha gjort. Då kan de ju ha ljugit om vad som helst i så fall, för det är så ruttet. Det är ju precis som det vore någon sån där, som de säger, någon slags Stockholmsbyråkrati liksom. En institutionaliserad korruption på något sätt som, jag vet inte riktigt. Kan det vara så? Ja, jag vet inte. Det är jättekonstigt helt enkelt. Ja,
Jaha, spionfallet som skakar USA. Ja, vad ska man säga? Atomubåtshemligheter i macka med jordnötssmör. Och det där är ju liksom lite speciellt faktiskt. Och det här med industrispionaget och speciellt när det gäller då militära hemligheter, det är ju fantastiskt. För det har ju alltid en inte obetydlig tendens att bli på det här viset att medel föder motmedel, va? Och kontrollera båda sidorna, de har man ju liksom dubbla marknaden på en gång. Det är ju liksom, på tal om glasmästarens barn, så måste man ju ha en försäljningsavdelning och, ja, vadå? Ni kan köpa det här vapnet, det här funkar bra mot det här vapnet från dem. Ja, och sådär. Till exempel. Det gäller kanske att ha lite olika bolag så det inte ser för jävla dumt ut. Alltså. Men, ja, principen är ju sådär. Och ja. Och man kan väl säga så här, om man nu upptäcker de här grejerna då. Antingen spelar man ju mer i djupa staten också, när man får då erbjuder dem att köpa såna här hemliga grejer, då måste man ju gå till vederbörande land då, om man nu tror det är ett seriöst och schysst land. Men det har det ju aldrig varit, därför har det kunnat fortleva. Så. Jag menar, det vill man ha fred mellan USA och Ryssland till exempel, då så att en amerikan kommer och vill sälja atomubåtsritningar eller ja, beskrivningar av reaktorerna och så vidare. Så här. Ja, men då hade man ju då, om det här hade varit en riktigt syftad verklighet då nu, eller värld, då hade man väl då bara från rysk sida meddelat amerikanerna, det är någon här som försöker sälja reaktorritningar till era kärnkraftdrivna ubåtar, alltså atomubåtarna. Men så gör man inte, och så har man aldrig gjort. Varför har man inte gjort det? Varför inte gå till varandra, till den man har, till upplever att man har problemet med? Hur kommer det här sig att när situationen ser ut som det gör? Det är uppenbarligen så har man ju inte haft någon uppriktig strävan att ha någon bra relation. Man har haft en annan sorts strävan som har grundat på att det ska gynna enskilda nyttomaximeringsintressen till varje pris på allt fler människors bekostnad, för att några få människor ska bli allt rikare och så vidare och få mer makt och inflytande. Och det här måste man ju tänka igenom snart alltså. Och Jytte Guteland, hon tycker som sagt att det är klimatet som är det största problemet här i världen, och EU utlovar stödmiljarder till afghanerna då och ska hindra en kris alltså. Och det här är ju lite udda, skulle man väl kunna säga artigt, att nu börjar man säga liksom saker som, när den ena har inte knappt tystnat förrän nästa kommer, och det bygger liksom på helt fel varianter, och det, pengarna då ska förhindra en stor humanitär och socioekonomisk katastrof då. Och jag vet inte, och när Ursula von Leyen, hon säger då, alltså det afghanska folket ska inte behöva betala priset för talibanernas agerande. Men det var ju miljö, eller det var ju klimatet, sa ju Jytte. Jaha. Är det olika det här året på något vis? Det är ju konstigt. Kanske inte alls, nej. Men vadå, det är ju sånt som händer liksom bara, sådär. Och ja, vad ska vi säga? Jytte och gänget har snart gjort sitt. Så är det också. Och ja, man kan ju bara konstatera att det här utvecklingsförloppet har varit planerat länge alltså. Och CIA och FBI har varit inblandade i de här grejerna. Big time. CIAs verksamhet är ytterligt tveksam. Till sin helhet alltså. Vi får se vad det där blir av det. Men de här underrättelsetjänsterna är ju som sagt någonting helt tokigt. En domstol stoppar LKABs utbyggnad i Kiruna. Och jaha, det här. LKAB vill öka brytningstakten i sin nuvarande verksamhet i Kiruna. Ansökningsprocessen inleddes 2017.
Det noterar vi alltså. När, då blev Donald Trump president där, svors in där. Nu avslår mark- och miljödomstolen ansökan i sin helhet. Orsaken är felaktigheter i samband med samrådet som hölls 2017 dit alla kirunabor bjöds in. Domstolen menar att LKAB endast skulle bjudit in de som är särskilt berörda. Och det är klart att annars så blir det ju en väldigt stor publik som ska rösta och tycka till om saker de kanske inte alls har med att göra. Och då kan man väl lätt tänka sig att med lite finansiella muskler så är det väl inte så svårt att få dit folk som säger det de ska säga, helt enkelt. Och det är väl frågan om då man ska hålla på och ge sig på och tramsa med den här miljöbalken en gång till då för regeringen, eller vad det här nu ska leda till. Men det lär vi ju få se. Men det här hänger naturligtvis ihop med det här med Cementa, och det hänger ihop med de övriga gruvdrifterna som helt plötsligt börjar hoppa upp här. De kommer ju alltid i flock sådana här händelser i sådana här sammanhang när det handlar om att skapa optik. Det måste finnas flera exempel, det måste finnas flera vrak, det måste finnas flera cementfabriker och så vidare och så vidare och så vidare. Så här. Och så håller det på så här till folk förstår, och vi måste hålla på så. H&M stänger flaggskeppsbutik i Stockholm, berör både kunder och medarbetare. Och det kan man ju säga är lite komiskt. De här grejerna, ja, det är en speciell symbolik i det skulle man kunna säga. Och det är rena oturspandemin i vissa kretsar. H&M är ju inte så här jättelångt ifrån något annat känt familjeintresse. Så. Och jaha, det är mycket konstigt sådär. Och vad ska jag säga? Chinese Army vows to crush Taiwan separatism and external interference, ja, och så vidare. Det är ju, ja, lite speciellt det här alltså, med de här krigsgrejerna. Det är väldigt speciellt. Det här med krig, och sen blir det ännu dummare. Det blir ju ännu dummare om man säger nästan obefintlig förståelse för militär strategi och taktik och såna här grejer, och ändå ska det tycka så mycket om de här sakerna. Det är jättemärkligt. Faktiskt. Och det, ja, det finns inga bevis för att Kina skulle ha något intresse att invadera Japan och så vidare. De här grejerna. Det, vem är det som säger det egentligen? Ja, högst upp då. Det skulle vara Willem Agrell då. Eller något där, som är extra sakkunnig på allt sånt där då. Men det är inget bra exempel ändå i de sammanhangen. För han är inte ett dugg trovärdig. Noll. Noll. Så. Och, men i alla fall, han har skrivit en massa böcker som de brukar tjata om, de här, ja, Spioncentral Stockholm och vem kan man lita på, de här. De kommer ju i en alldeles särskild ordning då, kronologiskt sett över tiden då. De kommer väldigt, väldigt, väldigt speciellt de här alltså. Och sett ur det perspektivet så. Ja, det var säkert, det kommer på sig alldeles säkert faktiskt. Och väldigt otur alltså annars. Väldigt, väldigt, väldigt otur. Ja. 100 personer vaccinerade med utgånget vaccin i Nyköping. Och det var 102 personer som fick vaccinet. Och av dem var då 88 mellan 12 och 15 år. Mm-hmm. Det kan man ju tycka till om kanske. Det är lite speciellt. Faktiskt. Och som sagt, det finns en och annan läkare som kommer säga att jag gjorde bara mitt jobb. Och det tror jag, ja, kommer gå som det går. Den här John Ratcliffe då, som var director of National Intelligence då, han samman, eller övergripande då, underrättelsetjänsterna. Han har gett då 1000 underrättelsetjänstdokument till John Durham, och han, ja, han tror att de kommer understödja fler åtal. Han tänkte, tror vi också att det kommer göra. Vi är faktiskt rätt så säkra på det. Och det kommer naturligtvis bli lite dålig stämning på sina håll på grund av det. Och det här är ju någonting som hoppar i och ur varandra nu hela tiden. Det är ju liksom samma lilla typ av händelser. Och ja, vad ska vi säga? Vi tror väl någonstans att den här veckan och nästa kommer vara lite eljest. Ja, hela oktober kommer vara eljest, för det tar ju tid. Och naturligtvis så vill man ju tro då att det här räcker med det här. Nu kommer ju alla fatta. Fan. Men vi tar några varv runt granen.
Vi har ju så trevligt sällskap av varandra, så det är ju faktiskt, gör inte så mycket. Man kan ha haft sämre sällskap. Jaha, och det här med Lars Vilks är naturligtvis ingenting som släpper på det viset. Det, enligt en ny rapport förstod räddningspersonalen snabbt att omfattningen av olyckan och de förstod omfattningen av olyckan och fokuserade på lastbilschauffören då de bedömde att det var den enda som kunde räddas. Det var några nya brandmän som aldrig sett något liknande. Och första dödsolyckan är alltid en otäck upplevelse då. Ja, det kan man väl tänka sig att det är faktiskt. Ja, Jonas Gardell, han gjorde ett utspel igår och nazism är inte en åsikt, det är ett brott mot mänskligheten, liksom antisemitism, förtryck mot kvinnor och förföljelse av homosexuella och transpersoner. Ja, vad ska man säga? Det är värt att notera det i tiden. Kommentarsfältet är originellt kan man säga. Det går inte så bra för Jonas helt enkelt. Och ja, det är... blir uppenbart vad Jonas är för någonting och vad han har hållit på med hela tiden. LKAB får som sagt inte öka takten i Kiruna gruvan och som sagt, de kan väl göra som med Cementa. Och de hade ju, ja, det hade ingen utredning alls som hade blivit avslagen och de gjorde så här ändå, va? Här är det i alla fall en avslagen utredning som finns. Så det här är ju lite bättre i alla fall. Ja. Jaha, SD-tjänsteman eller arbetar för Miljöpartiet på 90-talet och ja, vad ska man säga, det är ju samma skit rakt igenom i de här sammanhangen. Det är ju någonting som de flesta har börjat förstå nu faktiskt, eller i vart fall allt fler börjar förstå. Och jag menar, om vi har ett system där det till och med är ja, helt garanterat förekommer valfusk varenda gång, ja då är det ju så. Är det någon idé att rösta då? Glömmer man inte bara legitimitet åt en kuliss som är falsk? Eller en kuliss? Jo, det gör man naturligtvis. Och snön är på väg in över Sverige. Det här kommer en hel decimeter i Norrland alltså. Jaha. Mm, nu blir ni upphetsade och rädda här. Och så. Men ta det lugnt, ta det lugnt. Jaha. Vad ska vi säga? Det som har framkommit i samtal efteråt när olyckan med Lars Vilks, att det inte fanns några liv att rädda där, det såg de omgående och det rådde inga tvivel om det. Så det var lastbilschaufförens liv som hamnade i fokus det här. Och det är ju lite originellt det där, får man säga. Det är märkliga skrivningar här och man tycker ju någonstans att, ja, varför skriver de så där? Vill de väcka tanken eller varför inte... Varför sådana här infinita skrivningar hela tiden lämna öppet så här på det viset? Varför inte liksom lägga till ett par ord och stänga och sluta det här istället? Och nu är det, lämnar man hela tiden öppet för de här ytterligare tolkningarna. Så det verkar ju inte precis vara som man vill förmedla information. Man vill väcka misstänksamhet helt enkelt. Och det kan vara en poäng i det här. Det kan vara stacklat. Det här kan handla om optiken. Det handlar om opinionsbildning. Så, det kan vara så. Ja, jaha, vad ska vi säga? Det här är ju fantastiskt. Priset bensin kan stiga mycket mer i Svenska Dagbladet. Och det här är ju, och dieseln skulle väl upp till en 50-lapp om jag inte missminner mig då. Sådär, så att ja, det här med koldioxiden och klimatet, det är nog någonting som vi måste ta tag i helt enkelt. Och i Svenska Dagbladet var inte alls på Dagens Nyheter. Lars Vilks sista helg, en kuslig profetia. Och det kan ju vi tycka en massa om hit och dit. Men det är lite undligt faktiskt. Lars Vilks hade ett sinne för svart humor. Han brukar skämta om att livvakter skulle sitta vid hans dödsbädd. Istället avled de tillsammans i en vägren utanför Markaryd. Och ja, även konstnärens sista dagar blev som en profetia. Och sen den här bilden då på den här konstinstallationen som snurrar runt och föreställer en polisbil som Lars Vilks sitter fastbänd i. Det där är ju lite sådana udda grejer. Och börjar man då kanske, vad ska man säga, titta
titta lite på Wilkes och vad han egentligen har gjort sig i form av konstverk och såna här grejer. Och det är möjligtvis att han inte är så att säga lika fingerfärdig som han är klok. För klok, det är, tänkande det har han uppenbarligen varit i alla fall. Det kan man ju säga. Men de här artiklarna nu som kommer i Dagens Nyheter, är det verkligen tänkt att jag ska säga, sluta cirklarna här nu och visa att så här är det, så här gick det till. Det är återigen det här samma sak som Svenska Dagbladet då, som jag sa först, alltså felaktigt. Det här är ju liksom inte frågan, det här är ju frågan om att väcka misstankar. Det är ju vad det är. Och menar de att de skulle ha liksom, då ska de visa då sen att det har bevisat på något jättetrovärdigt sätt då att det är ditten och datten, och det ska då fria dem från alla andra lögner de har kommit med i alla sammanhang och tider då genom, men verkar inte det lite väl naivt att tro att det är så, va? Det tror inte jag att vi diskuterar så mycket mer, det är nog ingen idé. Faktiskt, det är mycket speciellt det här. Och i Tyskland har man då alltså gjort en staty av Angela Merkel med det här berömda handhjärtat då, som hon håller på med. Och hon sitter på en häst och sitter utanför sadeln och så vidare och så vidare. Det här är ju jättekonstigt, och man vet inte ens om det är någon form av vördnad eller ironi som det här är gjort i då. Det är ju något helt otroligt speciellt faktiskt. Och ja, det är till för att väcka folk. Det är till för att skapa optik. Det är till för att människor ska reflektera och reagera. Så är det. Jaha, och vi har ju en Ulla Andersson i Vänsterpartiet som inte vill hålla tal med mig samtidigt. Eller samma, ja, vad ska man säga, event då på Norrmalmstorg en gång i tiden där, och det var till världens liv, och naturligtvis var Expo i farten och så vidare och så vidare. Och då vågade inte Ulla någon ställa upp och kritisera bankerna, och sen blev hon då, gjorde hon lite karriär där då inom Vänsterpartiet, och ja, vad ska man säga, det var väl hon och den här Walter Mutt då. Och man kan väl säga så här, de är inte moraliskt imponerande, så kan jag ju säga i alla fall. Helt säkert. Och nu tycker hon väl att hon har gjort sitt i det här då, inför det som komma skall. På YouTube har man en film alltså, som heter Spionstad Stockholm, och det handlar just om det här med vad som pågick där, och man kanske ska reflektera då att ja, axelmakterna Italien och Tyskland och ja, England för all del också då, hade ambassader som låg vägg i vägg alltså i samma fastigheter alltså i princip, och det är massa såna här grejer, och det är ju liksom ja, det är bortom löjeveckan, och så är det naturligtvis Börling och hans jävla sommarstuga och papper och penna och knäckte kryptot på G-maskinen, alltså det är sagorna, alltså det är helt enkelt så att det är då den stacklade offentliga versionen det här. Och man visar upp där en halvtimme lång eller vad det är. Och ja, det är det vi har pratat om i evigheter, och det är, till exempel det har att göra med den här föreläsningen om det militärindustriella komplexet och internationella underrättelsetjänstkollektivets framväxt då. Och ja, det är ju vad det är helt enkelt, som ja, det finns inte mycket att säga i så mått och längre. Det är sagt det mesta, och nu kommer det här i kapp, och det här måste man säga, tänka sig då är gjort grundat på de böcker som Wilma Grell har skrivit, och det är många detaljer i det här som man förstår ganska snabbt då man läser de här böckerna, och den här filmen är faktiskt lite praktisk på det viset också, att man behöver liksom inte. Det här YouTube-klippet kom ju i år då naturligtvis, och det kan man säga så här, det var ju lite kul då så där, och man får nog nästan se så här, det är någon som har varit i farten med den här jävla kvantdatorn igen alltså. Det är ungefär som handlingen i den här Ängelby, det känns lite, ja, kvantumvarning på den också, det är nog kvantumvarning på rätt mycket här va, nu för tiden så där, och ja. Vad ska vi säga? Man
Ja, det är övertydligt många saker alltså. Riktigt, riktigt övertydligt gjort. Sådär, och det är som gjort för att... Där fanns inga liv att rädda, skriver då i Svenska Dagbladet där. Vad gör de för någonting? Skapar de optik? Får de människor att reagera? Skulle de ha gjort det här för ett år sedan? Nej. Har de varit kontrollerade länge då? Måste de nästan ha varit. Under lång tid. Kanske var därför Investors ledning eller familjen Wallenberg sa att de skulle avgå. Och det yngre generationen skulle ta över, men som det här ser ut nu så verkar det gå lite smått med någonting att ta över. Och innan det här är klart så... Ja, det återstår väl att se då. Elbilar kräver fler gruvor i Sverige. Regeringen ser överlagen. Det är väl kanske dags och ja, och herr Bajlan är i farten här då. Och ja, jag vet inte. Man kanske... Nej, det är inte så svårt tycker inte jag. Att ni, det ska ni inte tycka heller. Så ni, ja, ja. Och naturligtvis finns det en massa människor som är synd om. De förstår ingenting av det här. De är bara förvirrade i sin tillvaro. De vet ingenting om geopolitik. De har ingen förståelse för sin omvärld överhuvudtaget. De vill bara hålla på med sitt lilla, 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 lilla. Det må ju vara så att man vill det, men man har ett ansvar som människa också. Inte minst för sig själv och sina barn och så vidare. Och ja, man måste växa lite med uppgiften. Man får inte bara sitta och tycka synd om sig själv. Det duger inte på lång sikt. Helt enkelt. Jaha, ledare då i Omni. Konferensen får inte bli ett PR-tillfälle bara. Och man undrar ju lite grann det här med PR ändå. Man pratar om den här antisemitismen och det är väl någon form av aversion mot någon form av gruppering som består av någonting som verkar sällsynt märkligt definierat helt enkelt. Man kan ju säga att är det en religion, det är en trosföreställning i så fall hos människor, inte som individer. Och jag vet inte om det är kvalificeringsgrund till att utgöra ett folk. Det kristna folket, det muslimska folket eller vad fan är frågan om liksom. Ja, och så vidare här. Och om det nu är så att det finns så mycket aversion mot det där så verkar väl då snarare det här, ja, tillfället borde kunna användas för att förklara att det finns ingen anledning till den här aversionen överhuvudtaget. Och vi vill faktiskt ingen illa och vi har liksom inget... Ja, fuffens för oss eller vad fan det nu är. Om man nu tycker att det är en sån entitet det här handlar om då. Man kanske går och inbillar sig det. Det får man ju inbilla som man vill. Men man kanske inte ska lägga på andra och anpassa sig till den inbildningen kanske. Det verkar ju snarast lite tokigt, dumt alltså. Så. Och det kanske fler borde tänka på i det här läget. Klockan tickar för Cementa så man dubblar nu brytningen där och det är väl kanske lite tidstypiskt, det här går ju som sagt i varann och vi har ju sagt hela tiden här det, ja, det blir bara mer och mer snävt, det konvergerar, det konvergerar, så blir det bara mer och mer och mer och mer så här och ja, vi kommer ju sitta här och snurra på huvudet som den här arga dockan eller vad han hette nu, den här mördardockan, man heter inte så, ja, han som sprang runt och stack knivar i folk. Sådär. Och utpekad riktning från politiker är avgörande nu för det kommande klimattoppmötet. Och vad ska man kan väl säga så här att det, ja, det kan så vara. Det kan så vara. Det är, ja, det här kommer att falla ihop som en soufflé. Den här jävla klimatnevrosen alltså, den håller inte bättre för granskning än vad covid-19 gör nu när man ska revidera den här jävla statistiken ordentligt och se vem som har dött av vad och varför. Jaha, ECBs policymaker Casimir, han är åtalad för mutbrott då och förnekar all kännedom om sådant. Det var ju verkligen otur alltså att en institution som ECB dras med i det här och då, ja, vad månde bliva av det här?
vad mån det blir, va? Det, vi kommer ju liksom bara tillbaka till samma sak hela tiden. Och så ska elen användas effektivare, skriver DN då. Det heter inte effektivaste, det heter mest effektiva. Det heter mer effektivt och mest effektiv. Ja, det är ju lite så här med komparationen i tidningarna, och det undrar man ju, varför håller de på så där för? Ska det vara nödvändigt det? Är det för att reta upp folk som kan stava? Jag vet inte, faktiskt. Men i alla fall, det här med minuspriser och så vidare, överhuvudtaget, det här med att elen inte ska... Varför ska vi producera för omvärlden för? Vad ska det vara bra för? Om det nu är belastande för miljön och klimat, eller ja, miljön då, och producera el då, då måste vi väl se till att producera, ja, så mycket som det behövs och helst inte mer. Faktiskt. Och sen kan man ju alltid ha några propellerstrån som, ja, flygplansmotorer som står och blåser, gör luft och sådär, luftdrag. Som balans då i det här. Till exempel. Ja. Det kan man ju tycka kanske borde någonting. Men det är inte säkert alla som gillar det. Gretas nya liv. Hon har flyttat hemifrån med hundarna. Och hon behövde väl inte stå i bostadskö kan man tänka sig. Men hyresrätt fick hon ändå. Hon går i gymnasiet nu och har två hundar och bor ensam då med det här. Och ja, det där kan nästan alla förstå. Var inte så där skitbra PR för henne. Alltså. Det blir inga bra opinionsbildningseffekter av det där för Greta Thunbergs vidkommande. Det var lite schabbligt gjort skulle man kunna säga. Jaha, gift i gödsel. Hur ligger det till det här? Och det är naturligtvis, man har inte missat någonting. Man kör alla möjliga perspektiv såklart för att nå de eftersträvade nyttoeffekter man själv söker hela tiden. Och det blir ju då till slut så att det blir ren jävla helvete för alla andra det här kommer handla om. Jaha, en väldig chock, återbetalningssmäll som är jättetung, ja, när det gäller omställningsstödet. Har man ändrat det här i smyg då, och närmare 1200 företag måste betala tillbaka hela eller delar av det omställningsstöd som de redan har beviljats i år. Alltså skälen är en lagändring som tillämpas retroaktivt från januari. Och det märker precis som att det är en tanke bakom det här alltså. Faktiskt. Det är planerat på något vis. Det är meningen att det ska bli på ett visst givet sätt nu. Faktiskt. Och ja, inte så mycket att säga egentligen kanske. Faktiskt. Och ja, det är någonstans med det här covidiotin då. Den är ju vetenskapsunderstödd och det är, ja, klimatneurosen också vetenskapsunderstödd, och vetenskapen finansieras av olika stiftelser som har företag som gynnas av den här forskningen. Men den är oberoende. Ja, det kommer väl ändå ner till förr eller senare antagligen, precis som med vapenindustrin. Antingen är det militär, strategisk och taktisk operativ förmåga som är målsättningen, ja, för ett land. Eller också är det att gynna ett enskilt vinstmaximeringsintresse som tillverkar försvarsmateriel. Det är de två olika modellerna. Vilket kan möjligen vara att föredra. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Klimat är inte en lokal konstant. Det är en global variabel vars svängningar bara kan påverkas av människan i ringa omfattning, sa någon någon gång någonstans. Jaha. Ja, det kanske är så. Jag vet, det kanske är såna här vibrationer där också på något vis. Där svängningar, alltså sinuskurvor. Så där, och sen inuti den finns det ytterligare sådana då kanske. Ja, ni förstår väl det där faktiskt också. Jaha, och Maxine Waters är ju en stjärna, och det är väl en sån grej som man kan ta som temperaturmätare. När Maxine Waters går ut på Twitter och skriver att hon har fått sitt Twitterkonto hackat och det har blivit suddat.
Och hon vet vem som har gjort det här. Hon tänker ta hand om det här. Ja, men då kan det inte vara så där oändligt långt kvar. Det hennes väljarboss måste vidkännas vissa reduktioner. Det får vi nog fan utgå ifrån trots allt alltså. Det må vara korkat på sina håll, men det finns allt gränser där. Hoppas vi fortfarande i alla fall. Och som sagt, Joe Bidens finansiella fotspår finns då i samband med Hunter Biden. Och ja, det kan man inte bli sådär. Och han är under utredning av FBI. Så är det ju också. Jaha. Det var ju som sagt dags för det här med det statistiska underlaget när det gäller covid-19 då. Och ja, det kommer inte, tål ju inte ens tillstymmelse sitt närmare granskning utan att totalt kollapsa trovärdigheten för hela covid-narrativet då. Det är ju, kommer ju bli, det är bara statistiska anomalier det här och det är liksom glidningar och precis som när vi hade den här minskningen från 2019 till 2020 i livslängden då. Det berodde på att man höjde 19 innan då. Det var ju ingen som reagerade på det. Alla blev ju glada då naturligtvis. Det är ju liksom... Ja. SCB ligger på Karlavägen 100 ska vi tillägga. Alltså, i garnisonen. Det är ju som... Ja, det är alldeles jättenära till TV. Det är... Nära till Socialstyrelsen, nära till allt sån här Stockholmsbyråkratiskt skit alltså. Det är en jätteanläggning för sånt där. Ja, och vad de fyller för roll, eller spelar för roll och fyller för syfte. Vad kan det vara? Ja, här behöver man inte vara så smart. Det kan man vara helt säker på. Och Jen Psaki, hon... säger att Joe Biden vill göra fundamentala förändringar i ekonomin angående bankerna. Och det är ju naturligtvis någonting som är spännande. För det kan man ju säga att det kommer finnas rätt många som blir rätt sura om man börjar förstatliga en massa banker. Så är det någon som ska göra det medan man förklarar varför du... Ja, det kan ju vara bra också kanske sådär och så vidare. Men det är han som har gjort det här nu så det är inte vi. Så kommer man ju ur det där lite. Då kan man hantera det på ett annat sätt. Och det är väl lite av det där, det drabbar ju inte Donald Trump då i så fall. Så det kan ju vara värt en hel del till och med. För då kommer, annars har man ju den här gängen, den jävla skocken som bara, kommunism! Men idiot, det har aldrig funnits någon kommunism ens. Det närmsta som har funnits kommunism i så fall, det var väl San Marino i så fall. Men det var ju inte kommunism i någon gängse bemärkelse på något vis. Så folk uppfattar kommunism alltså så här. Nej, det där krävs nog att man funderar lite på faktiskt. Kalifornien har i alla fall bestämt sig nu. Nu är det dags att göra slag i saken helt enkelt och förbjuda då bensinmotorer. Yes. Ja, det är som sagt, det gäller optiken. Det gäller att skapa bilden av vad är det här för någonting? Är det här rimligt överhuvudtaget? Varför blev det så här? Har de gjort så här tidigare? Eller har vi blivit lurade hela tiden? Eller vad är det som har hänt egentligen? Varför har ingen sagt något? Ska jag behöva liksom engagera mig i det här och förstå en massa saker? Det vill inte jag. Och så vidare. Men det tror jag faktiskt man kan konstatera att många hanterar numera. Den här Pakistans finansminister och landets minister för vattenresurser pekas ut då för att vara korrumperade och ja, jag vet inte. Det är ju som inte exakt jätte och det här beror på Pandora-läckan då, eller Panama-läckan då. Och ja, den här Imran Khan då, han måste tycka det här är jättepinsamt, skriver man då i Omni. Och frågan är väl om han tycker det verkligen, eller om han faktiskt har varit medveten om det här hela tiden och dessutom har hållit god min i elakt spel. Det behöver inte vara så banalt att det är liksom bara så enkelt. Det kan ju ha sikte på annat också. Så vitt det är känt så är ju faktiskt Pakistan någonting som har någon form av telekominfrastruktur. Så, och den är märkt med ett visst givet märke. Och det innebär att den här typen av utvikningar eller utspel, ja, det kan ju vara faktiskt planerat på ett annat sätt än vad det ger sken av. Och framförallt vad tidningar och medier vill ge sken av att det gör. Jaha,
Prickskyttar och drönare i massor, alltså största polisuppbådet någonsin i södra Sverige idag då, när vi har någon form av sammankomst där för att motverka att folk inte, som de själva uttrycker där som är där då, att det här beror alltså på att folk inte tycker om då människor som är religiösa judar och sådana här grejer. Jag är oerhört svårt att förstå det där på något vis. Alltså de här skäggiga gubbarna med skruvlockar, de har väl inte gjort något dumt sådär liksom. Det finns ju ett antal as naturligtvis som i alla religioner och sådär som det är ju, blir ju liksom så. Men det är ju ingenting som är generellt för dem, bara för de tycker om den där religionen eller tycker det är någonting bra att hålla på med. Det är ju liksom... Och de här ortodoxa, de är ju liksom... Ja, är det någon som har någon uppfattning om en sån som är ortodox jude då, som är någonting... Ja, det finns ju naturligtvis massor med nidfilmer alltså på YouTube och sådär, på ja och så vidare. Men vem som gör dem alltså? Vem var glasmästarbarn här eller? Ja, alltså ska man vara kommitté mot antisemitism, då vill det fan till att det finns antisemiter. Annars går det ju inte. Det måste ju finnas antisemiter. Fanns inte Ryssland så hade man fått uppfinna ett Ryssland för att motivera NATO. Eller Sovjetunionen då. Det här är ju inte liksom kärnfysik precis. Det är så billigt dumt så man tror inte det är möjligt att det finns ens längre. Lantbrukare om högra bränslepriser, snart är lönsamheten borta. Och det kan man ju tycka låter lite dramatiskt. Men nu ska vi inte hoppas att det behöver gå så långt. Men det är klart, är det så att svensken framhärdar och inte vill släppa sina föreställningar eller uppfattningar om verkligheten, då blir det som i sagan Det blåser på månen av Erik Linklater. Då blir det som domare Strängberg i det här året. Då får Dina och Dorinda lägga massa fisk bakom hans element. Så där så började det lukta rutten fisk och sen till slut höll alla för näsan när Strängberg kom, för han luktade också fisk. Och så vidare. Han ville ju inte byta sina åsikter. De började lukta, sa man i folkmund då, i den här lilla byn där det här började att utspela sig. Så där. För er som inte har läst boken alltså. Ja, det har gått för långt till och med för Berlin. Man börjar tröttna på det här. När valet var ju då helt oseriöst så. Det var ingenting som var rätt alltså. Det fick ju valet i Maricopa County där och framstod som helt seriöst. Så, ja, det här kunde ingen ta för att vara seriöst redan från början. Faktiskt, det var helt otroligt löjligt. Och ja... Det har gått för långt till och med för Berlin alltså. Så, det går inte. Folk fattar att de är blåsta nu och det är naturligtvis en viss optik som ligger i grund för att de ser det. Det fanns inga valsedlar och det kom cyklande folk med DNA. Alltså, jättedumt det alltså. Jaha, och det är överallt så är det då covid-19 och det är maten och det är energin. Och så vidare och så vidare. Det här är ju samma gamla frågor hela tiden. Och ja, vad ska vi säga? Det här med Taiwan till exempel och Kina är ju intressant. Och då kan vi tänka oss att göra en lite Kalle Blomqvistare då. Sådär. Den klassiska, man skriver ordet Taiwan då. Sådär. Det är svårt. Och sen skriver man Ericsson efter. Och då får man upp så här från Ericssons hemsida. Då, år 1957 tecknades första kontraktet med Taiwan Railways då. Och detta för leverans av ett CTC-system 82 öppnat kontor i Taipei som fortfarande fungerar som huvudkontor. 5 år senare bildas Terreco och så här håller det på så här. Och ja, det är de där också då såklart. Och om nu den här frågan är så här, angelägen för Kina och de i andra sammanhang i... Ja, säger då att den senaste sin tråkighet och svårighet beror alltså på ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Då är det väl lätt att tänka sig att när de varnar för det angående Taiwan också, så skulle man ju kunna tänka sig att just det här verksamheten i Taiwan kan vara en del i det som irriterar då
Xi Jinping som förmodligen känner till rätt mycket om de här sakerna faktiskt. Jaha, den amerikanska ambassaden i Colombia rapporterar om Havana-syndrom och Colombia är ju klockrent. Exempel naturligtvis, det är bara att köra en Kalle Blomqvist där också. Ta, skriv Colombia, skriv Ericsson, skriv ABB och skriv Atlas Copco till exempel. Ja, och sen är det som det är, helt enkelt. Faktiskt. Och med det, kära vänner, så har vi väl passerat den största mängden inlägg på en så här kort tid hittills i den här verksamheten. Fantastiskt många saker händer och ändå låter som jag sitter och säger samma sak hela tiden. För det är liksom egentligen bara samma saker som går runt. Och det är en fantastisk tid nu när alla de här sakerna händer. Vi kommer att få se mycket sällsam dramatik. Jag sa inte Estonia en enda gång, tror jag. Jag nämnde båtar och vrak och såna grejer gjorde, men inte mer. Så det höll vi oss lite borta ifrån. Men covidiotin blir ju lite sådär och det går ju nu mot en revision i USA. Och det kan man ju säga så här, det kommer ju inte bli så roligt för Tedros och gänget alltså. Det kommer inte att bli så roligt. Faktiskt. Och det här, den här oturen som familjen Wallenberg i Västerås har drabbats av. Ja, tur det är ju en omständighet att komma till förberedelse. Så är det. Och otur blir följaktligen något annat. Så är det också. Och det kommer sig av att någon annan har haft en kvantdator också. Fast den är större och snabbare och bättre. Den är så mycket större och snabbare och bättre så att man till och med gör sig omaket att tala om att det är så. Det är inte för att bluffa. För det går inte. Nej. Det är för de som förstår att det finns sådana där och att de håller på med vad de håller på med. Det är för det. Och med det så tackar vi återigen för ert benägna bistånd i det här. Tack för gåvor. Tack för att ni fördjupar er och blir bättre människor. Faktiskt. Och vi får ett bättre samhälle av det. Tack för att ni hänger på Telegram-tjänsten. Och ja, händer inget annat så hörs vi på fredag. Och med det så tillönskar jag härskapet en trevlig onsdagkväll. Hej!